Förväntningarna högt ställda inför den här semifinalserien. Det här är match 1 i bäst av 7, Rögle mot Färjestad. Och imorgon, ja, då rullar den parallella semifinalserien vidare, den mellan Frölunda och Luleå, där ju Frölunda vann i Luleå igår. Nu möts de i Skandinavium. 14.30 drar vi igång i sändningen från Skandinavium. Här bakom oss har klacken hållit igång hela uppvärmningen och nu börjar de ladda på än mer. Och inte bara de, utan vi alla har ju högställda förväntningar på det som komma skall. Alltså jag avundas, jag får frågan så här, saknar att spela hockey nu, många år som man spelade. Men just i de här tillfällena, jag avundas spelare som får chansen i de här matcherna med den inramningen. Det är ju liksom så att hälsen bara ställer sig upp på armarna. Det är ju, det är en av de mäktigaste faktiskt upplevelser just idrotts- eller publikmässigt att vara här i Ängelholm med det trycket som har skapats här och den förväntan som finns. Och hur mycket tror vi att det där trycket kommer spela in på starten i matchen och det fysiska spelet som vi har pratat om? Det är just det, att kunna kontrollera sina känslor, att vara den här naturliga aggressiviteten och kunna kontrollera sina känslor i matchen, det blir en nyckel för båda lagen. Ja, för nu börjar det laddas upp rejält i Catena Arena, sjunga upp inför det som komma skall. Här är inramningen från publiken inför den första semifinalen. Bäst av 7 är det som gäller. Det är seriesegrande Rögle mot Färjestad. Så där låter det i Catena Arena när hemmaspelarna förbereder sin entré till den första semifinalen. Bäst av 7, 44 vinster gäller och den startande målvakten, den unge Kalle Klang, är förberedd för att ta sig in och mötas av den här atmosfären, Niklas. Som ju har blivit någonting utöver det vanliga i hockeysverige. Ja, och nu är det kickstart my heart! Och så kommer de inflygande här hemmalaget, jag tycker det är så häftigt. Ja, häftigt ska det bli att följa den här semifinalserien. Rögle som eliminerade Oskarshamn via 4-3 matcher. Ja. Färjestad slog ut Skellefteå 4-2, levde i den bataljen. Mm.
Ja, två väldigt bra hockeylag. Rögle fick det kämpare med Oskarshamn än vad de hade förväntat sig. Stort kredd till Oskarshamns gänget, men ändå så krånglar de sig vidare och bara det tyder ju på en stor styrka. Lite tufft med en del skador, ska bli kul att se. Spännande att se hur man hanterar ett starkt, förmodligen väldigt fysiskt Färjestad. Och så här ställer Thomas Mitell upp sitt lag. Dominik Furch, såklart i mål. Han har startat alla matcher, alla minuter för Färjestad i slutspelet. Backsidan, Mikael Wikstrand, fortfarande icke tillgänglig för spel. Precis, jag tar ut två stycken unga spelare. Albert Johansson och Joel Nyström. Två väldigt, väldigt skickliga spelare. Men de måste också steppa upp i det fysiska spel och inte ställa sig stilla och bli fastcheckade. Så de kommer ställas på ordentliga prov den här matchserien. Många skickliga forwards hos Färjestad och dessutom en centertrio som är hur bra som helst. Ja, vi påminner om den tycker jag faktiskt, som var en av de stora nycklarna till segern mot Skellefteå. Det är alltså inte bara att de är starka, utan de är också sådana som tävlar, de visar vägen, de tävlar i varenda situation. Det är Linus Johansson som skyddar pucken eller så spelar de fysiskt, så att en väldigt styrka har det som DNA. Och domare i eftermiddag Johan Nordlöf, Tobias Björk, Ludvig Lundgren och Gustav Jonsson. Och Cam Abbott, han har det här gänget till sitt förfogande. Kalle Klang är startande målvakt. Det finns en hel del frånvarande spelare. Men en hel del kom ut i spel. Till exempel några som lirade ihop i Färjestad för några säsonger sedan. Ja, jättespännande. Ekestad Jonsson har ju fått ett jättelyft här. Och så Tramojcik också. Han är nog lite halvsyr, han fått lämna Färjestad. Han vill nog gärna spela riktigt bra här i semifinalerna. Första kedjan, Everberg, Tembellini, Sar, drivande mycket. Behöver de hjälp? Behöver hjälp. Andra formationen är en väldigt stark linje. Det jag saknar där, jag vet att Bengtsson har en tre mål. Men behöver lite mera produktion offensivt, annars blir de för tunna den första formationen. So Cam, it's time again. Great, fun. So how do you analyze this? What type of game do you see? Yeah, we got a different animal coming in with Färjestad. I think it's important to play our game, make sure that we're using our strengths, understand what they're good at, make some adjustments, but really get into this game and let's push the pace and get our game going. What do you think they're good at? I think they found some success being physical against Skellefteå. I think they're pretty good across four lines with their speed. Make them play in their own zone, I think that can be a problem. I think we also have a few things that we do quite well, so we'll focus on those. So you have a plan B, you have a plan C? Yeah, I mean, obviously Thomas has got some adjustments of his own, I'm sure. We'll see how things get going. Yeah, I mean, that's our job, is to be ready. We got a smart group, but that doesn't replace being first to the puck, bringing the intensity, letting the other team know that you're here to win and playing hard for each other. So we'll focus on those things. Thank you very much. Thank you. Hallå Thomas. Hallå. Hör du, ny match, en helt ny motståndare. Analysen kring Rögle ser ut hur då? Nej, men det är ett bra lag. Europamästare, serievinnare, SM-final i fjol. Så att de har gjort någonting bra såklart, men vi känner oss inte slagna på förhand. Och vilka korrigeringar eller vilka likheter kommer vi se från Färjestad, från Skellefteå-serien mot Rögle? Nej, men att vi jobbar hårt, vinner våra dueller, ser till att vara jobbiga att möta. Och styrkor hos Rögle som de verkligen vill trycka ner, vad är det där? Nej, men de har ju några skickliga spelare såklart som sticker ut i line-upen, så de behöver vi se upp med. Kommer vi se ett lika fysiskt Färjestad? Det får vi se. Tack så mycket. Tack. Ja, släpper inga detaljer, Thomas Mitell. Jag försökte lite där, men ja, så är det. Vi kommer få följa en väldigt massa bra hockeybyten och perioder framöver här, så saker kommer att utkristalliseras. Så är det. Hemmalaget i grönt. Gästerna från Värmland som tog charterkärran ner i det vita borta stället. Och målvakterna den här eftermiddagen, Kalle Klang, han fyller 20 om drygt en månad. Snacka om att ha ett stort ansvar på sina unga axlar. Men ja, så skicklig han är, Kalle Klang. Jag har sett många både utespelare och målvakter genom åren bryta igenom runt i 20-årsåldern och faktiskt axla lite mer etablerade målvakters tröja också den här tiden på det. Så Kalle Klang, det är ganska givet för mig i alla fall att han skulle få fortsätta spela, även om Rifalk är en jätteduktig målvakt. Rifalk som inte är tillgänglig för spel idag.
Då är vi redo. Semifinal 1. Rögle Färjestad. Första teckningen vinns av Rydahl mot Brady Ferguson. Första tacklingen delar Rydahl ut på William Wallinder. Ginning jagar efter den pucken. Ferguson försöker trycka till Ginning. Slarvigt Färjestads uppspel som Sjödin behåller i offensiv zon. Möter Ginning där nere. Bengtsson får loss den till Ferguson. Innan Virtanen kan ta undan. Nygård förlänger vidare. Åslund skickar pucken ytterligare bort från eget område. En av nycklarna vi tittade på innan matchen var ju för... Färjestad får stopp i spelet. Första bytet. Bra stopp i spelet av Färjestad ut med pucken. Hemmalaget nu. Som sätts under press av Linus Johansson. Johansson omkull i nästa närkamp med Tambellini. Tambellini tillsammans med Everberg och Sar. En kedja som väl mer eller mindre gjorde att Rögle kunde ta sig förbi Oskarshamn i kvartsfinalserien. Lite slarvigt uppspel där från Theodor Lennartsson. Kunde spela rakt. Svårt crosspass. Men vi kan i alla fall slå fast den sak om man jämför med Rögles tidigare matcher mot Oskarshamn. Tempot här kommer nu att betydligt högre. Ja. Lennström för Marcus Nilsson skickar vidare. Då var det en avvaktande offside för Mikael Lindqvist. Norsik Ekestol Jonsson spelar för Ludvig Larsson. In i offensiv del via Britén. Där var det en situation där Johan faktiskt ska färgas. Mikael Lindqvist. Frågas av Wallinder. Lindqvist om full. Wallinder tar på. Sjögren, kaptenen, är förslutet i Färjestad dessutom. Lite slarvigt passningsspel inledningsvis. Från båda lagen. Patrik Lund, nere att åka på för Martin Johansson. Wallinder dit, tar pucken. Sjögren eller Ginning, så småningom Wallinder och här Ryan McKinnon. Granat. Edström, det blir Linus Johansson istället. Bra kommunicerat. Edström granat sätter en hygglig press. Man går ut på kroppen, då kan Färjestad ta ut pucken Johan, men man gör inte under kontroll. McKinnon tar hem den där under viss press av Viksten och Ejdsell. Bengtsson med den där dragningen. Prövar ytterligare en gång, då var Linus Johansson i vägen. Och så har vi dessutom en offside av Blåsen. Som du säger, tempot är vrålhögt, men lite slarvigt också i början här. Då har vi det som blir en offside till sist, tror jag. Står upp och spelar kroppen, jag gillar det. Man får ta ett bad mot puck, men också man spelar kroppen på Anton Bengtsson här. Vi får se vad Cam Abbott vill göra här också då, om man fortsätter att nöta Ferguson mot den här linan i Färjestad. Torut. Det är tveksamt. Fredin. Inspel för Bengtsson. Bengtsson för Ferguson. Spelar vidare. Här är Kemmeläinen med den första avslut. Valtteri Kemmeläinen. Pestar lycka mot Dominik Kurt. Jättebra spel. De är coola med pucken här fast de är under attack. Efter sidespel. Lilla käppen in på Fredin. Lilla käppen bak igen. Och det är käpp bak till. Tre stycken passningar bakom ryggen. En icke-markerad spelare släpper upp pucken både en och två gånger. Det är en bra räddning där. En bra räddning, ja. Det är ett okej skott, ingen framför, men det är en okej målchans. Absolut. Tambellini, Sar, Everberg inne med en vunnen teckning för Rydahl. Lavner inne tidigt i matchen, är uppsatt som extra forward. Jagar efter den här Oskar Lavner och upphäver därmed icing. Inspel framför buren var det tänkt av Nygård mot Rydahl. Göransson. Marcus Nilsson får inte med sig pucken. Wallinder, ja, Nilsson kanske ändå.
McKinnon spelar rakt till Mika Lindqvist. Kommer skott, Ginning. Ett skott som träffar en Rögle-spelare framför buren. Ja, Wallinder som får pucken på sig. Ja, ligger en fara med Wallinder. Pucken ställer sig på högkant för att skjuta. Alltså ett fladder blir det. Vilket gör att man inte kontrollerar det. Bra forecheck, ta tillbaka pucken. In framför mål. En crosscheck i ryggen. Och sen tar skottet upp mot övre delen av bröst och touchar kinden på Wallinder. Men det är ett löst skott och en fladdrande puck kan ändå slå ut mot handen och sådär. Men ja, ont kan du göra ändå. Det kan vara lite ont. Ja. Men det gör jag att lira hockey. Elström. Kommer inte förbi Virtanen. Jag har knappt sett förut faktiskt att Virtanen är så nära och så tajt. Och utan, inget övertryck, men var bestämd i närkampen mot Elström. Det gör så småningom då att Färjestad fick stopp i spelet och kan komma här. Via Pontus Widerström. Vilket båda lagen Johan har varit klara så bra i egen zon och fått upp puckarna faktiskt. Ja. Inga långa byten än så länge. Mot det defensiva laget, Ekestål Jonsson. Och Kemmelainen. Nu kommer Sjödin. Bra yta i mitten för Brady Ferguson. Ferguson! Vinklade någon decimeter utanför. Vad öppet det var i mitten där. Ja. Här är Bengtsson. Ny dribblingsrädd från Bengtsson som inte hittar rätt passning. Linus Johansson har med sin klubba dessutom. Sjödin sparkar för Bengtsson. Möter Lennström. Joel Nyström har pucken. Kort för Lennström. Och så studsar den Nyströms väg. Uppspel för Ejdsell. Kul i närkamp med Mozik. De är fortfarande i kontakt med varann fram till nu. Ejdsell och Mozik. Samuel Jonsson spelar brett så att Ekestål Jonsson får lite tid på sig. Lägger fram den för Sar. Sar utmanar Göransson. Vi har första utvisningen i matchen. Det är numerärt överläge som kommer för Rögle efter 5.44. Mm. Jag tycker Göransson ska kunna göra det bättre. Han låter ju Sar ta sig förbi. Hamnar med klubban på insidan. Här, högerskytt kommer in. Tacklar inte med kroppen utan klubban hamnar på insidan och bryter ner Sar. Lite klumpet av Mattias Göransson tycker jag. Utvisningen klar. Tycker även om på läktaren. Det är sällan att hemmapubliken tycker det. Även om man har domar tror jag på sig. Det har varit jätteläge innan där för Ferguson nu. Ja, verkligen. Theodor Lennström som heter det som ligger fel i position i banan, min uppfattning. Sex mål gjorde Rögle i kvartfinalserien mot Oskarshamn i numerärt överläge. Dennis Everberg bäste målskytt då med två powerplaymål. Han är på isen nu tillsammans med Bengtsson, med Sar, med Ekestål Jonsson och Tambellini. Det bästa som Rögle kan ställa på isen i numerärt överläge är inne också. Ja, Sar, Ekestål Jonsson, Tambellini på höger sidan. Ekestål Jonsson avancerar själv och så prövar han passning och det var Nygård i vägen. Nygård kör själv mot fyra, det var för tufft. Tambellini istället. Håller tag i axeln på Nygård lite grann där, precis han ska trycka iväg med sin grymma åkning. Bengtsson, Sar. Nygård när kan med Bengtsson som går omkull och försöker han ge tillbaka. Ekestål Jonsson håller i pucken. För Sar, Tambellini på högra sidan. Sar skjuter själv via täckande Della Ros. Tambellini, Sar, inspel i mitten. Nygård tar den. Missar sedan passning men de decimeter till Jakob Della Ros. Rögle har ju Tambellini på höger sidan här som jag vet de vill skicka ner pucken till. Men sånt grymt direktskott men de får inte igenom det passet riktigt. Sex minuten kvar i numerärt överläge när Sjödin tar fart. Svår passning. Ja, jag vet inte riktigt vad de låser för. Men... Jag undrar om det var på om det var en Färjestad-klubb. Han tar i skarven på dörren som inte riktigt stängd. Nu måste man fuska. Jag tror faktiskt inte... Ja, den är stängd nu, men det är fortfarande en liten skarv där. Så att... Ja, vi ser va. Marginaler.
Viktigt i en matchserie att komma igång både med powerplay och skapa. Och framförallt här för Färjestad att vara tajta i sitt penalty kill här från början. Färjestad släppte 5 mål mot Skellefteå i boxplay. Här är Wallinder. Bra gjort av Kasper. Över på andra sidan för Kemmeläinen. Spelar för Marco Kasper. Kemmeläinen igen. Åslund läser det där och skickar den med pucken. Han stänger spelet inåt och han tvingar att spela ner pucken neråt. Nummer 24, Marco Kasper. Den här kommer bli spännande att följa den här matchen. Jag tycker han blir bara några procent bättre för varje match. 2004 är den unga österrikaren. Strax är Färjestad fullt manskap och det var inget hot överhuvudtaget från Rögle under de här 2 minuterna. Nej, det var Sars som hade ett huvudskott, men that's it. Fullt manskap. Göransson skrinnar över isen för att byta, vilket ger Granat möjlighet att ta pucken. Lite trött byte här i Färjestad. Lite svårt att finna rätt folk. Så. Lite tveksamheter några sekunder från Karlstad-gänget här. Efter utvisningen för Göransson, den var klar. Edström stöter på Ginning. Kasper får den inte förbi Ginning. Bra backcheck på Ted Dittén som bara kommer upp och lägger sig rätt vinkel på Widerström och skärpucken. Larsson för Marco Kasper. Här uppe är Markenen. Markenen för Wallinder. Och första täckande Färjestadspelare Patrik Lund. Markenen för Kasper. Kasper in i högen av spelare och får till och med ett avslut. Även om det var någon decimeter utanför. Han kör Kasper. Alltså. Det är inga bromsspår. Alltså. Nej. Han bryr sig inte om någon 40 eller så. Det här är Marcus Nilsson för Delaros! Och Jakob Delaros inleder målskyttet i semifinalserien. 1-0 Färjestad efter 9 minuter och 2 sekunder. Ja, det är ett jättefint spel. Inte så många gånger man ser faktiskt Färjestad få en spelvändning. Albert Jones Johansson där och sen rakt in. Back kliver ut, hittar Lillis. Det är liksom en snabb spelvändning mitt från och så spel i sidled. Och jag kan inte Klang göra någonting åt. Skapar ett 2-1 läge från egentligen ingenstans. Det känns som att Rögle har med sig hela gänget hem. Men ett jättefint läst. Första slutspelsmålet för Jakob Delaros som gjorde 6 i grundserien. Så slarvigt passningsspel igen från hemmalaget, vilket ger Viksten den där möjligheten. Klubba i vägen och pucken upp i droppnätet. Vi vill ha puckar som man kan stjäla, kan man säga, anfallszon. Hör vi här igen. Micke Lindqvist har redan tidigt vridit på huvudet och sett att Marcus Lillis Nilsson är med. Chippar in den med en backhand. Det är skickligheten som avgör. Man tänker innan man får pucken, vad ska jag göra pucken? Och så spelar Sidle då nästan ett direktskott. Han tar emot och sveper in den bakom Kalle Klang. Jättefint mål. Han ställs ju mot en back och backen går alltså ut mot Nilsson, vilket gör ju att Nilsson ser det och... Oh, wow, Delaros är helt fri. Det skulle jag aldrig göra egentligen. Utan den backen skulle bara fördröja. Så får Lindqvist helt enkelt bara transportera pucken framåt. Och så får man hem ännu fler spelare mitt i banan. Så blir det ingen målchans. Men det där är liksom en... inspel och lite rörigt. Ja, snabb tanke bara helt enkelt. Som i det här fallet. Det är dåligt för Rögle och bra som tusan för Färjestad. Linus Johansson åker på en tackling av Anton Bengtsson. Ja, Linus väljer att vända, men han gnäller inte heller. Får tackling i ryggen, så enkelt är det. Här kommer Viksten. Han spelar brett över för målpassare Marcus Nilsson. Kemmeläinen sedan för Linus Sjödin. Ser att halva den första perioden, 1-0 ledning Färjestad. Mål för en kort tid sedan av Jakob Delaros.
Det blir att sträcka ut i åkningen för Samuel Jonsson som hinner upp den pucken. Lennström fångar upp den i nästa läge. Mikael Lindqvist vinklar ut den i neutral zon. Jonsson, krånglig väg. Sätts det press, Widerström före Kemmelein till den pucken. Hela tiden rör på benen också, vilket blir svårt att få stopp i spelet för Kemmelein mot Widerström. Kasper omkull, Göransson sparkar kvar pucken i offensiv zon. Kasper är det bästa för att hålla kvar klubban också. Sabba lite grann för Göransson. Det är helt rätt. Känslan ändå att Rögläs passningsspel inte är där riktigt än i matchen. Inte krispigt. Färjestad kanske inte heller har varit super, men de har fått gå på lite dräll. Ja. Lite felpass, lite skott på benskyddet på blå linjen från Rögle och fått lite farligare halvläge. Titta där till exempel. Ja. Det är helt rätt. Ja. Sar hämtar. På alternativ. Rydolf sätter press och lägger han pucken till Nygård istället. Nygård tappar sin klubba, men den åkte inte isen utan han fick tag på den snabbt och så kommer ett vinkelskott från Åslund. Rydahl slänger in den där. Åslund är på den. Nygård mot Mozik. Färjestad vinner tillbaka pucken. En del att fundera på för Cam Abbott och de övriga i Rögle-gänget. Kommer garanterat att studsa, alltså momentumet kommer gå lite fram och tillbaka. Rögle hade sina 3-4 minuter också med friläge för Ferguson till exempel. Men just nu är det definitivt Färjestad som på något sätt kan födas av lite dåligt passningsspel från Rögle här. McKernan, Wallinder. Ja, Wallinders passning också. Det är dålig, det är fladdrig och så står stilla stående spelare där. Ingen icing på den där. Ginning. McKernan kan fånga upp den där, trycker den direkt. Upp. Bra gjort av Rögle här. Tarvet uppspel. Färjestad. Bra hemjobb av Ferguson. Låser där, men samtidigt själv står still och passar istället för att trampa lite upp. Passerar 13 minuter första perioden. Edström vinklar in den där. Den grävs loss den där pucken. Av Kemmelainen. Marcus Nilsson emot sig, håller undan för Nilsson i första läget. De jobbar vidare. Kemmelainen omkull. Nilsson tar pucken. Kommunicera bra. Färjestad där bakom också under press. Nyström, Tero och Lennström. Man hör ända hit hur de ropar på varandra. Och underlättar då eftersom det är så tajt ute på isen. Nyström skickar in den där. Att åka vidare på för Martin Johansson. Tillbaka där pucken nyss varit. Det finns ingen annan än Ludvig Larsson. Larsson i mitten, chanspassning. Widerström kan stoppa upp pucken och ta med sig den också, så slarvar han. McKernan. Wallinder. Här är Britén, spelar rakt på Nygård. Bra bedömningar av Färjestad här. Man kliver fram som Martin Johansson tillsammans med sina två kollegor. Everberg fick pucken i midjehöjd. Fick ner den på isen. Åker vidare. Återigen bra försvarsspel, även om man inte får ut pucken riktigt här, så tycker jag. Sen hallå där! Wow! McKernan, närkamp med Rydahl. Sar trycks omkull av Ejdsell. Spelar snett bakåt för Nyström. Nyström prövar sig in i högen av spelare. Där var det Sar som kunde snå till pucken. Färjestad spelar ju fysiskt när tillfället så ges. Som ja. Ejdsell där till exempel. Absolut. Lennström, vad elegant, han tar upp pucken. Och så är det ett läge för Ejdsell! Och den strax utanför. Pucken in sedan framför Klangs kassa innan Sjödin kan ta undan, men då gör Lennström sitt hemjobb och hindrar Sjödin från att åka vidare. Ferguson.
Albert Johansson. Det är väl avvaktande offside. Färjestadspelaren måste ur offensiv zon. Lindqvist blev av med sin klubba dessutom. Och strax bara 4 minuter kvar av första period. Det är ingen skottfest på mål här, Niklas. Jag har 5 skott noterat. 2 för Rögle, 3 för Färjestad. Jättespännande första period tycker jag. Hur man verkligen känner på varandra. Och detaljer direkt det tippar över. Passningsspel inte riktigt där. Helt plötsligt får Färjestad lite grepp på dem. Så det är 2 så bra lag, Johan, så måste det vara krispigt rak igenom som här. Ja, spelvändning för bortalaget via Martin Johansson in i mitten. Men går förbi alla och så kommer det ett spel som Kalle Klang inte har fångat förrän nu. Och då har vi powerbreak. Vi har det i 1-0-ledning för Färjestad och när vi plockade fram 3 nycklar inför för Färjestad så var en av dem att få stopp i spelet. Hur ser det ut? Ja, men det blir ganska tydligt när Rögle liksom har den här snurren i sitt kreativa spel. Hur jobbigt det kan bli när man inte får stopp i spelet. Här är inledningen av matchen. Furche inte riktigt kommunicerar med spelare. Man går ut med 2 spelare. Man fyller på med en tredje. Men man får likväl inte stopp i spelet. Och det renderar i ett jätteläge för Rögle när Kemmelainen kommer ner. Men när man får stopp i spelet genom bra spel i mittzon. Liga tajt. Jesse Virtanen ligger på Edström som ett plåster. Man flyttar ut direkt. Vinner pucken. Och därifrån kan då inte Rögle skapa de här lägena. Så för Färjestads del mot ett skickligt Rögle så är det en nyckelfaktor för att kunna bli framgångsrika. Men det är ändå en härlig matchinledning måste jag säga. Med liksom böljande spel där man känner på varandra. Slutspelspulsen med riktigt hett. Underbar vy, det är fantastiskt vackert väder i Ängelholm och dess omnejd inför den här första semifinalen. 3:46 kvar, första perioden 1-0 Färjestad. Jakob Delarose efter 9:02. Delarose som ska utföra teckningen för Färjestads del i offensiv zon. Ja, de här lagen ska tälja på varandra. Varje match ska vinnas, så det är så otroligt viktigt här. Jag tror ändå det känns jätteskönt för Färjestad, verkligen fått lite grepp på Rögle här i första 20 minuterna snart. Här är Brithén. Jagas av Delarose, Wallinder. Brithén. Bra spelat för Ludvig Larsson. Spelar snett bakåt. Kanske ett avslut från Kasper. Brithén för just Kasper. Larsson spelar och där kommer Samuel Jonsson och Kasper nära att styra pucken. Ja, bra gjort. Everberg snod den i mitten. Samuel Jonsson trampar sig ganska långt. Everberg tar vid. De spelar i närheten av Furk. Resar för Kemmelainen. Sar kommer i mitten. Kemmelainen håller i. Sar åker vidare. Möter Albert Johansson som missar sin tackling. Eller om ni så vill att Sar fintade bort honom och hoppade bort tacklingen. Livsfarligt. Där var bra jobbat. Sar kan kännas. Det är 2-1 där igen. Snodde pucken från Nygård. Ja, det är inte alla som gör. Här kommer Nyström. Så får Kalle Klang göra en räddning i matchen. Får man låta kvar. Ludvig Larsson bakom mål. Jättefint. Hittar spelet in. Lite turen tar på Delarose klubba och friställer Samuel Jonsson här. Och det är en hygglig chans i alla fall säga. Tycker jag. Och sen har vi den här spelvändningen. Jag har sett en 3-4 som kommer in på någon av sidan. Oftast vänster mot höger. Och därifrån går man. Sen har vi en tackling här. Den är rätt hård alltså. Och ser man det som jag står 4 meter ifrån så ser man McKeerna. Han ligger alltså i luften som ett streck. Gustav Rydahl delade ut tacklingen på Ryan McKeerna. Vem annars? Linus Johansson hittar yta för Lennström som inte riktigt får med sig pucken när han ska utmana.
Virtanen. Nu är det få alternativ. Marcus Nilsson åter. Den här gången för Ginning. Spelar rakt på Mattias Sjögren och Virtanen vet inte riktigt vad han ska göra. Sjögren jobbar vidare. Edström gräver loss den där för Makenen. Makenen för nästan Wallinder. Ska försöka vara lite extra slug där Makenen och flytta pucken i sidan en gång till. Här är Makenen. Och minne minuten kvar av första perioden. Igen för Britén. Larsson, Britén, Kasper undan Färjestad via Patrik Lund. 20 sekunder kvar av perioden. Britén har alternativ. Kasper. Albert Johansson kan kontrollera pucken. Första perioden i Catena Arena påskafton är slut. 1-0 Färjestad, Jakob Delaros. Bra kraftmätning från start tycker jag. Och man ser också vilken respekt de har för varandra. Lite gurgel här. Ekestad Jonsson och Rydahl. Då kommer vi nog få vänja oss med att det kommer vara. Det kommer smälla lite grann. Det kommer vara en del sena attacker från båda hållen. Efter en hygglig start från Rögle tycker jag, så tycker jag ändå att det är Färjestad som är mycket krispigare, tydligare, har bättre bedömningar. Skapar inga jättelägen. Knappt något av lagen skapar några jättelägen, men ändå är de, tycker jag, leder med 1-0 och har spelat en bättre första period än vad Rögle har gjort. Och kapitalisera lite också på ett taskigt hemmaspel hos Cam Abbott. Ja, men det kan man säga. Det kan man säga. Ja. Absolut. Jakob, säger de första. Jag tycker det är en bra period. Känner lite på varandra. Lite fysiskt spel från båda sidor. Och sen är det skönt att ledningen såklart. Jag gillar mycket ert spel. Jag gillar passningsspelet. Tycker jag är jättebra. Jag tycker bedömningarna är bra. Jag tycker stopp i spelet i egen zon är jättebra första perioden. Ja, nej, men det är det vi strävar efter. Och lite mer aggressiv i egen zon. Och jag tycker vi gjorde bra i Skellefteå-serien. Och vi hade en bra start i den här perioden. Så det är någonting som vi måste fortsätta med. Ser du målet? Nej, det var... Jag visste ju... Så fort Lillis fick pucken så visste jag att han inte skulle skjuta i alla fall, så jag var redo. Sen försökte jag bara träffa målen, stod lite på högkant, men ja, det var skönt. Tack så mycket. Tack. Vi pratar med Brady Ferguson också. Brady, what do you say about the first period? Yeah, that we played a pretty solid period. I think we got to capitalize on our chances and control the puck a little bit better, but thought it was good. Got to keep building on it. That's a little bit surprising for me too, to control the puck. The passing game wasn't that good in the first 20. Yeah, I mean, that's what it is. We got to forget about it and just move on and be better in the second. You had a great chance also, almost a breakaway. What do you say about that? Yeah, it bounced a little bit on me, but you know what? I got to hit the net at least or capitalize on my chances. What do you say about the efficiency? The quarterfinals efficiency went down a little bit. How important it is to be efficient? Yeah, for sure. I mean, we already forgot about quarterfinals. We were on to the semis and we're worrying about this team and just moving on. Thank you very much. Of course, thank you. Färjestad i 1-0-ledning efter första perioden mot Brady Fergusons Rögle. Vi tar en paus på TV4, fortsätter på C-more. Mm, 1-0-ledning för Färjestad efter första 20 minuterna. Tankar om det? Böljande match, rätt härlig liksom, puls så. Jag tycker det är ganska slarvigt spel från båda lagen visserligen, men Färjestad är effektiva och skickliga tycker jag på att flytta upp spelet, samtidigt som Rögle kanske haft pucken mer i anfallszon så. Men ganska förväntad match, att man känner lite på varandra i fysiskt spel också då. Om vi ska kika närmare på en detalj i Färjestads spel, vad har du hittat där då? Nej, men jag fortsätter ju prata liksom, det som vi pratade om med Thomas Mittell då, när vi, vad han satt för struktur på Färjestad. Det är just det här jobbet, att man åker in i situationer, fullföljer, och på så sätt kan man flytta upp spelet och bli lite spelförande laget eller få mer initiativ. Här är direkt i matchinledningen hur Linus Johansson kliver in och man liksom som en degklump, att hela laget sitter ihop. Linus Johansson jobbar och där kan man vinna pucken från Samuel Jonsson, och visserligen att Rögle tar den andra läget.
Samma sak här, det här jobbet som förväntas av alla, att man åker hela vägen in i situationer. Titta, Vikstens defensiva jobb är ju förstklassigt i det läget, så att där gör Färjestad det bra tycker jag. Men hur ska man bemöta det då? För det kommer de ju fortsätta göra bra. Såklart, och om man då... För Färjestad så måste man väljas med omsorg sina lägen när man går på. För att Rögle är ju så skickliga i spelet med puck när man får den här farten bakifrån. Här är Pontus Widerström. Ja, han går i första läget utan att ha någon annan uppbackning. Då vänder de bort Ekestål Jonsson till Kemmelainen. Sen kommer Della Rose. Han kommer själv i sin tur. Och ser hur snabbt det går här när Linus Sjödin hittar in till Brady Ferguson. Det är ju egentligen ett friläge. Han får ju en enorm yta. Från att det är två passningar. Nu kommer pucken studsa lite för Ferguson. Men där ser vi skicklighetsnivån som Rögle har i spelet när man får farten. Och det är någonting som Färjestad måste se upp med. Mm. Det är Färjestad som har 1-0-ledning. Jakob Delaros, målskytten, framspelad av Marcus Lillis Nilsson. Jag tyckte det var härligt att höra Delaros säga när jag såg att Lillis fick pucken. Då vet jag att han inte kommer skjuta. Han är ju mer en passningsläggare än en avslutare, Lillis Nilsson. Ja, men så är det ju. Och det är det som McKiernan går ju lite hårt i det läget. Samtidigt kommer med flygande anfall som back där, så har man liksom inte hunnit positionera sig skridskorna rätt. Det blir att han går på instinkt och kliver över. Men när Marcus Nilsson har pucken så ska man aldrig som försvarande spelare kliva på honom. För han är en spelare som 9 av 10 gånger passar. Och det har han visat under många år att han är en av de bästa passningsspelarna i SHL. Mm, och vid det där tillfället var det väl också ett klokt beslut att spela fram Jakob Delaros. Här har det sett ut då första perioden i den första semifinalen mellan Rögle och Färjestad. Där Färjestad alltså leder 1-0 efter första 20 minuterna med Rögle med första chansen i matchen. Ja, Kemmelainen som fyller på. Han är ju en skicklig back, Kemmelainen. När han hittar liksom en jämnhet i sitt spel så kommer han bli jättebra. Det är också Kemmelainen som är med i speluppbyggnaden till Ferguson som var inne på tidigare, just med snabba spelvändning som Rögle är skickliga på. Brady Ferguson som lyfter den där en bit utanför målburen nere hos Dominic Furch. Så kommer då den där sekvensen när Nilsson hittar Delaros och 1-0 Färjestad. Snabb spelvändning, man vinner pucken. Först Albert Johansson, sen andra situationen Mikael Lindqvist fram till Lillis, Marcus Lillis Nilsson. Det är Delaros som skjuter direkt. Sen är ju Theodor Lennström i tittarskridskåkning som han spelar ut till Lindqvist och vidare till Itzel. Det är ju så många offensiva hot de har Färjestad. Och när de adderade Theodor Lennström under säsongen så får man ju den toppbacken som man kanske saknade lite. Och sen är det Samuel Jonsson som dyker fram och får den där målchansen lite turligt. Studsande pucken hamnar hos Röglebacken men träffar inte mål. Du ser ju liksom när man radar upp, det är inte såna här jättemånga chanser som någon av lagen har haft. Och det är ju... Det var det jag var inne på, att man känner på varandra lite. Det har varit lite felpassningar från båda lagets sida. Så lite kanske nervositet och lite... Är du förvånad över de passningskvaliteten som vi har sett? Stundtals kände jag att det var lite hafsigt. Det var ju både Johan och Niklas inne på kommenteringen också. Att det var lite hafsigt spelet med puck från båda sidor. Men det är någonting när man har spelat första perioden här så brukar det släppa. För det är ju skickliga lag, så att det kommer nog bli bättre längs matchens och seriens gång, definitivt. Fysiska spelet, där hade vi frågetecken. Kommer de spela likadant som mot Skellefteå Färjestad? Gör de det? Nej, i första? Jag väljer, väljer med en helt annan omsorg när man ska gå. För du såg ju, när de gick och inte fick fäste så blir de ju straffade på ett annat sätt. Sen använder Rögle större ytor när de spelar pucken än vad Skellefteå gjorde, som kanske flyttar över spelare på en sida, liksom rent speltekniskt. Rögle är liksom mer dynamiska, spelar över större ytor, då är det svårare att kliva fram och få det där fysiska spelet och kan vinna fördelar av det. Mm, och det är Färjestad som leder 1-0 efter första perioden. Om en liten stund så gästas vi av Rögles analytiker och ska prata lite statistik och underliggande siffror. Då ska vi alldeles strax släppa pucken i den andra perioden. Det handlar om semifinal mellan Rögle och Färjestad, första matchen. Och det är Jakob Delaros som har satt borta laget i en 1-0-ledning under de första 20 minuterna. Och parallellt med oss som alltid på lördagarna så pågår ju V75-travet på TV12. Just nu kan ni följa det parallellt med oss, men här laddar vi upp inför den andra perioden mellan Rögle och Färjestad. Som sagt, Färjestad i en 1-0-ledning. Vi ska direkt tillbaka till våra kommentatorer Johan Edlund och Niklas Wikegård. Cam! Ja, tack. Dags för andra perioden. Vad du säger om första? A lot of good things, some bad things as well. We got to clean up, but overall, I think
We got to rise up here and be a scorer, come good on our chances. Massor med hockey kvar att spela. Berätta, vad var du nöjd med i första perioden? Like we had good patience with the puck. We made some nice plays to control the puck and play on the blade, good entries. A little bit disappointed with controlling their speed. Got caught on a few situations there, but overall good things we can build on. Väldigt lite spelat, men är det någonting i Färjestads spel som förvånar de första 20? We were just talking about that. Not too much. Maybe in one way, you know, we got to talk about teams before the series starts, but we don't want to make it too much about them. We don't want to give them too much respect. So let's get back to thinking about us a little bit more. Thanks. Och skotten i den första perioden, ja, det var sparsamt med just det på mål. 4 för Rögle, 5 för Färjestad. Ganska få tekningar också, bara 5-5 i den spelformen. 1-0 för bortalaget. Jakob Delaros, enda målskytt hittills efter 9-0-2 i den första perioden. Med redo för den andra alldeles strax. Han pratade med Cam 20-30 sekunder innan vi kom in i sändning, och då tyckte han att passningsspelet var okej fram till deras powerplay. Kan vi låna med om faktiskt. Sen efter powerplayet som var rätt mjukt från Rögle, då föll deras passningsspel ihop ordentligt. Ja. Och det powerplayet kom ju efter 5.44, så det var ganska lång sekvens då, som var dålig passningsspel. Ja, men alltså från 18 minuter ungefär, ja, efter det var klart, ja, ungefär. Och så första knappt halva perioden var han hyfsat nöjd med. Jag tror Färjestad är väldigt tillfreds med hur det här utvecklar sig, om man har en bortaledning mot Rögle efter en period. Jag är helt säker på det, Johan. Jag menar, seriesegrarna, Champions Hockey League-segrarna och favoriterna, och så får man komma ner hit och börja liksom gnaga lite på dem och ta ledningen och stressa dem lite grann. Så att dela ut några stora tacklingar. Nej, Färjestad kan göra saker också bättre, men jag tror att de är definitivt nöjda efter första 20. Är det Ginning? Ginning ska hitta den här balansen också. Han är ju... välja sina lägen när man är kreativ. Ja. Ingen icing på den där. Linus Johansson med väldigt hög fart. Är först ner till den pucken också. Den small det bakom ryggen på någon. Linus Johansson ber om ursäkt för det där. Upp mot publiken. Är inbördesmöten i grundserien. 2 segrar för vardera lag har det blivit. Och tittar man till poäng. 8 poäng för Rögle och 4 för Färjestad. Men det är alltså grundserien som gäller. Exakt. En helt annan djungel. Ja, faktiskt. Det är ju det. Här är Joakim Nygård. Lägger ner mot kassen. Rydahl plockat i pucken och inte långt bort att Åslund når den. Nygård igen för Åslund. Förbi Rydals klubba. Nygård åker fortare än alla andra. Kommer först i den pucken för Rydal. Han jobbar med Kemmeläinen. Ja, det gäller att han är stark där, Kemmeläinen. Alltså det ska dra på oss en 2 fastställning. Rydal är stark i alla fall. Går nästa kamp mot Sar. Tommy Jonsson in och tar pucken och rensar undan när det är åkning om den där. Det kommer att bli en signal för icing efter 1-3. Inget superjobbigt byte för Rögle-gänget här, men ändå lite hög puls. Nu kommer nästa gängen här. De är ju den här formationen med Åslund, Rydahl och Nygård. Alla tre, inte bara Nygård, alla tre. Väldigt starka skridskåkare. Väldigt starka skridskåkare. Inne nu för bortalaget. Delaros, Nilsson, Lindqvist. Det är Nilsson som tar pucken efter det att Delaros vunnit pekningen ner för Lindqvist. Skickar ner den för Delaros. Först in i närkampen är Delaros. Skickar tillbaka den till Nilsson igen. Rögle får inte undan pucken. Lindqvist för Nilsson. Nilsson för Albert Johansson. Nilsson skickar ner den för Delaros, förlänger vidare för Lindqvist. Inspel framför buren, där fanns Nilsson. Kemmeläinen kan ta pucken. Han bör försöka göra något vettigt av dem, för de övriga kamraterna åker för att byta. Det är Ferguson kvar på isen. Ludvig Larsson. Kasper.
Och det är inte så många alternativ hittar Ekestål Jonsson för Ludvig Larsson. Balanserar på blå linjen. Först Ludvig Larsson, nu Kasper. Klarar han det där? Albert Johansson är där, försöker sparka ut pucken. Den kommer ut i mitten, men i rögläge via Ekestål Jonsson. Viksten åker. Här är Ekestål Jonsson också. Det blir så småningom Britén som kan ta den. Fullföljer Idsell på Briténs svagt uppspel. Men det jag gillar ändå att spela som Viksten, Lindqvist, Marcus Nilsson. De glider inte in i situationer utan åker hela vägen fram. Och det blir en liten knuff, en liten, det har inte sett tidigare heller i Färjestad. Då åker Viksten i sin tur på en riktig knuff i ryggen. Och sen är det tur för Aram Edström. Fork täcker. Inspel försöker han valla den via ryggen. Och får lägger handsken på den där. Det är långt byte. Viksten var inne och gnugga länge. Så åker han på en propp. Tappar pucken. Här. Andra situationen där så fick ju Virtanen få bort pucken. Får inte det. Ekström har ju världens längsta klubba. Vi kan chippa in den. Får inte in den första gången. Får inte in. Jo, där får han in den. Rätt. Ja. Ja, svårt det där för Furs faktiskt. Irriterad på någonting. Ja, Rögle var inte nöjda med att de fick byta så sent. Nej. Tycker att hemmaplan favör. Först gör Frölunda sitt move och sen så får hemmalaget Rögle göra sitt drag. Och här fallet tycker Cam att nej, det funkar inte här. Då var han arg på domen. För nu är Rydahl inne och ska teka mot Tambellini. Rydahl tar hem den där så att Nyström kan ta pucken. Ja, bra gjort. Ja, Lennström. Långa spelet för Nygård som kommer med fart, utmanar Nygård med ett backhandförsök mot Kalle Klang. Mm. Egen zon, ta smällen Lennström. Två spelare och spelar bort båda två. Lång pass upp till Nygård. Just man hanterar den här pressen i egen zon som Theodor Lennström gör så bra. Men han får lite konstigt pass, den slår i målburen. Det blir lite jobbig läge med den skickligheten han har. Vänta in en smäll, vända bort, spela igenom en Rögle kill och helt plötsligt kommer Nygård flygande mitt zon. Ja. Ja, man adderade ju en dimension till i sitt spel när man fick Theodor Lennström till laget. Starta med ett starkt drupp och så adderade till en ny målvakt. En OS-back för Sverige och en hårt arbetande Pepe Lund. Liksom ja, det är ett starkare lag såklart som avslutar säsongen än som börjar. Rydahl vinner på nytt en teckning. Här är Lennström och det är styrning där framför av Nygård. Vinner teckningen fint där. Rydahl mot Anton Bengtsson. Det blev ingen riktig kroppskontakt men det kunde ha blivit märken i särgen om de hade mött varandra ordentligt. Kommer nästa. Ska det vara fast så här. Vi pratade om det innan, Sanne hade sina nycklar, det här med att skulle vara snabba ner till puck, Rögle och kunna vända spel. Det här spelar man fast, gör det svårt för sig. Linder, Patrik Lund snor pucken, letade efter back som var Albert Johansson. Peppe Lunds byte var absolut inte längre än 30 sekunder, kommer en kortare. Avvaktande offside, Färjestad spelarna måste ur offensiv zon. Britén, här kommer Virtanen och tar pucken. Lurigt spelat, bra kommunikation. Här kan det bli en 2-1 situation om Kasper hinner först på den pucken. Hade Britén i mitten. Vänder det, 2-3 läge. Här kommer Delaros. Kemmelinen. Jonsson tar hjälp av Kemmelinen. Och publiken här inne gör shit för att elda på sina hemmaspelare som är i underläge 0-1. Ja, inte skapa någon målchans än här i andra. Båda lagen
fuskar inom situationstecken med sina byten, det vill säga att här i andra perioden så är man lite snabb på att byta. Vi tar direkt från nedsläpp. Hur viktigt är det inte att vinna teckningen, Johan? Pang bak, klockren teckning, driv in på mål, klubban i isen. Först ett backspel, trafik in. Och så tittar vi på skottet. Det är lätt att ta emot, se till att bara träffa mål, in med en klubba och målchans liksom. Kommer direkt från en teckning. Jag tycker det är bra, jag gillar det. Mycket bra. En teckning Tambellini den här gången. Ekestol Jonsson för Sar. Så skaffar sig ett läge och det är ett lurigt skott. Bra. Gillar Tambellini ställas också i vägen för De La Rose och andra spelare. Svårt att komma ut. Nyström är ett svagt uppspel. Ekestol Jonsson får inte rätt adress på den passningen. Rydahl för Nygård. Nosik och Färjestad spelare mot honom. Pucken glider loss och småningom för Ekestad Jons. Everberg för Nosik. Och vi påminner om att den andra semifinalserien rullar vidare i Skandinavium 14:30. Frölunda-Luleå, det vann ju Frölunda första matchen i Norrbotten igår och spelar alltså på hemmaplan. Och Luleå har en avstängd spelare, Pontus Andreas, som fick två matcher avstängning för en tackling mot Ryan Lash igår. Ja, bra start för Frölunda och även om matchen inte händer så mycket så är det ändå en bra start för Färjestad här. Ferguson. Och här är ett läge in i mitten för McKinnon. Bryter mönster med McKinnon. Skriver in där. Borta. Två riktigt. Passa lägen här. Här kommer nästa. Wallinder spelar. Var det tänkt gälla för Anton Bengtsson om inte hade bättre läge själv Wallinder där. Ja, jättefint Wallinder. Hoppar in. Två Färjestad spelare krokar ihop på blålinjen som jag ser det. Jag hoppas att det är ocean i tid. Båda backarna med sin målchans. Först Ryan McKinnon och sen William Wallinder. Till en Marco Kasper som har farten uppe. Utmanar Virtanen. Spelar snett bakåt för Ludvig Larsson. Brithén. Kemmelainen. Så forceras pucken ut av Marcus Nilsson. Ja, titta på lite lägen. McKiernan kommer in, tappar skär, den spelar bra. Han redan på väg in och släpper faktiskt backhandskottet. Svårt för Dominic Furs. Och sen har vi Wallinder som kliver in i en mot en situation. Klart, han tycker inte att han har bra läge. Vi spelat Anton Bengtsson och går den passningen fram. Ja, då kan han ju gå in med pucken i stort sett. Så att två bra backlägen, inte så många forwardslägen så här långt. Nej. Väldigt sparsamt med riktigt skarpa målmöjligheter för båda lagen. Everberg. Och Färjestad spelare attackerar honom från varsitt håll. Det kan sen behålla pucken under kontroll. Nosik var på Virtanen som letar efter Eidsell. Tars direktskarv går förbi alla innan den fångas upp av Everberg. Här är Tambellini. Har med sig Ekestol Jonsson. Det är kalldant. Ingen passning. Ingen fortsatt äventyr i offensiv zon för Adam Tambellini. Nyström. Här är Lindqvist. Nilsson.
Nyström trycker den där på täckande Edström. Har spelat 9 minuter av den andra perioden. 1-0 Färjestad, Jakob Delarås från period 1. Här kommer Marcus Nilsson. Linder, ett kompakt Färjestad gäng att åka på för Kasper. Här är Ludvig Larsson för Kasper igen. Har Albert Johansson nära. Här kommer Kemmelängen, släpper den där pucken. Brithén tar den. Johansson för Patrik Lund. Inte så många alternativ. Testade första krysset hos Kalle Klang. Mm. Karlsson Färjestad var där nere nu. Enkelt spel, Patrik Lund. Oops. Här kommer kanske ett läge då för Nygård som inte kan fiska åt sig den pucken. Ja, båda lagen är rätt bra koll på varandra här. Ja, här är Jesse Virtanen. Bra på Jonsson. Virtanen får ner den där på djupet och det är rörigt där hos Kalle Klang och Nygård, men Kalle Klang har fångat pucken. Wow. Vi har power break, 1-0 för Färjestad. Mm, och lite irritation i samband med avblåsningen också. Vi var inne på när det gäller Färjestad att Thomas Mittell, nya tränaren, är en stark bidragande orsak till att man ser starkare ut nu jämfört med tidigare. En annan är ju Theodor Lennström. Han är så smart i spelet. Han kan ju revanschera liksom eventuella misstag i offensiven för han är så skicklig på skridskorna. Men det jag tycker att han är duktig på också, det är att läsa spelet och just lugnet. Här får han pucken. Hårt ansatt ändå får man ändå säga att Daniel Saar öppnar upp höfterna lite. Och i andra läget kommer Dennis Everberg. Ja, då är han redo för tacklingen samtidigt när han spelar ifrån sig pucken. Och därifrån kan Färjestad göra en snabb spelvändning. När Nygård snabbskrinaren får en halvchans ändå. Just den delen tycker jag att Färjestad har verkligen utvecklat med intåget av Theodor Lennström som är en toppback. Annars tycker jag Rögle har varit bättre i den här andra perioden. Nu får man lite mer tryck i anfallsspelet. Nej, det är våren på gång, Niklas. Känns det inte så när vi är i Ängelholm? Ja, väldigt mycket. Det är väl två tidszoner, det vill säga växtzoner heter det. För oss uppe i Stockholmsområdet i alla fall. Va? Så det är otroligt vackert att komma ner hit. Och Ängelholm överhuvudtaget med strandbaden. Och, ja, det är en vacker stad, ett vackert område här i Sverige. Mm. Och lite dags att börja synas nu i semifinalen för Everberg, för Tambellini och för Saar, de som ska leda offensiven hos hemmalaget. Ja, det är definitivt. Det är 3 absoluta toppspelare i SHL, alltså på Europaklass får man nog säga. Och de har inte skapat en enda målchans egentligen av kvalitet på 30 minuter. Så att, och de måste ju leda det här laget precis som de gjorde långa stunder i kvartsfinalen. Hector Jonsson spelar för svårt. Excel. Linus Johansson. Excel. Här kommer Jesse Virtanen. Ja, får inte igenom skottet mot Klang. Aktiva med klubborna. Ligger rätt i bana. Intensiva här. Färjestad. Excel använder räckvidden. Spelar brett för Lennström. Pucken via Mozik. Linus Johansson vinner en ny närkamp. Här kommer Virtanen mot Ekestol Jonsson. Marcus Nilsson tar loss den där för Virtanen. Nilsson igen lägger in mot kassen och den bara studsar ifrån Kalle Klang. Undan Everberg. Att åka på för vem? Jag inte sa det i alla fall, för han åker och byter. Nej, vi slog nog huvudet på spiken lite grann där.
Första formationen kommer in och blir ansatt ordentligt direkt efter powerbreaket här och har det supertufft i egen zon. Sar, Tambellini och Everberg. Everberg får ett gigantiskt byte när han får fortsätta spela nu också här. Ja. Så att jag vet att det bara början på en lång förmodligen matchserie. Men ja, så här långt kan de vara osynliga. Kanske det är det också som gör att Cam Abbott ser lite irriterad ut på bänken bakom sina spelare. Så är det intressant när han pratar med inför andra här. Vi vill inte lägga liksom prata för mycket om Färjestad. Det gör de säkert i omklädningsrummet. De vill inte prata så mycket om Färjestad och Färjestads starka sidor med oss till exempel för att bygga Färjestad. Han vill fokusera på sitt här. Med en teckning Delaros, Marcus Nilsson, Albert Johansson. Över på andra sidan här är Everberg. Här kommer Göransson också. Bra upp är Everberg där då. Oj, en hög klubba va? Ja. Det är på Marcus Nilsson och därför kommer avlåsningen. Då kan Dennis Everberg åka och byta. Och någon lilla, han stoppar upp spelare Dennis Everberg där. Bomb med ryggen och rumpa på kvarpucken. Och så kan han lyfta upp den. Ja, det är som att publiken steppar upp och känner att du behöver hemmalaget lite extra hjälp här. Ja, ja, men är det inte så? Jo, det tror jag. Absolut. Det är inte så att Färjestad är överlägsna på något sätt. En jämn hockeymatch. Men man förväntas att hemmalaget skulle kunna skapa mer, hålla mer i spel. Vara mer i anfallszon här i andra perioden. De brukar vara så starka på fastpucken och använda backarna. Ja. Wirtén blir av med sin klubba efter tekningen med Rydahl. Wirtén igen, byter sida då för Wallinder. Nästan han som har skapat mest i laget va, Wallinder. Ja. Aktiv i spelet, han är en väldigt elegant back. Ja, håller lite koll på Thomas Nettell och Cam Abbott genom den här matchen och genom den här matchserien. Vi sitter inne på många av hemligheterna kring spelet här. Och jag tycker glömma bort att Rögle har en tuff skadelista också. Alltså man belastar ett antal spelare lite hårdare. Inne nu med Sjögren, Granat, Edström. Sjögren mot Delaros i tekning. Sjögren tar hem den. Här är Samuel Jonsson får igenom det skottet. Patrik Lund chippar ut att åka på för Widerström som jagar efter Kemilainen. Jagar han efter Samuel Jonsson, trycker till Jonsson också. Sjögren får pucken. Kemilainen hans passar, skickar bara iväg pucken. Jonsson. Granat. Turen går rakt ut. För Linus Pedin. Ferguson. Trycks som kul, trycks ut av Jesse Virtanen. Martin Johansson spelar galet och kan vända för Ferguson som har med sig Sjödin. Det krävs mycket mer än så för att överlista Dominic Fork. Ekestål Jonsson vallar in den där undan med klubban av Fork. Färjestad lite yt nu under press. Ekestål Jonsson vill ha ner den där på djupet. Får också för Ferguson. Ferguson för Bengtsson. Och så kommer Martin Johansson dit. Och får den inte förbi Ekestål Jonsson. Inte ut i neutral zon för den nu. Måsik. Liten marginal kvar för Anton Bengtsson. Bengtsson håller i. Men hittar inget alternativ. Måsik. För Bengtsson. Går inte fram till Fork. Bengtsson prövar köksvägen. Oj. Var det stängt och Mikael Lindqvist tar undan pucken. Neidsell kan inte kontrollera den. Rögle för byte. Och lite lugn och ro då för Färjestad. En kort sekvens i alla fall. Mikael Lindqvist. Oj, oj, oj. För Marcus Nilsson som har med sig Delaros. Delaros här! Och han är dubbel målskytt! Och det är samma konstellation som gör 2-0 för Färjestad. Marcus Nilsson, han skjuter aldrig. Han passar. Jakob Delaros skjuter 2-0 för bortalaget. Wow! Oj.
Ja, det är bara att lägga blueprint på första målet som sagt var. Men vi tar Mikael Lindqvist, han har ett problem, två problem, tre problem. Och sen då chippa fram den till Marcus Nilsson. Det är där som Rögle går bort sig. Rögle gör ett jättefint byte här och bombar kvar Färjestad. Så fort de kommer ut så får de det där läget. Lindqvist hinner byta in. Och sen här spelvändningen. Jag förstår det. Det är säkert. De skapar några halvlägen bara Rögle. Och så får de då den här på sig. Jättesnyggt pass. Och var det De La Rosa? Ja, Marcus Nilsson har skjutit aldrig. Så är det bara vaken på att få pass och skjuta. Ja. Det är ju elegant. Det är ju ett otroligt distinkt avslut av Jakob De La Rosa. Ja, det är högklass. Högklass. Men jag tycker Mikael Lindqvist som hamnar i ett jättetrassel vid sargen där. Som löser det där. Det är ju det som är... Här kommer Lennström och håller Kalle Klang den. Det var en viktig räddning det för Rögle-keepern Kalle Klang. Det är ju exakt samma trio. Det är Lindqvist och det är Nilsson. Och det är så småningom då De La Rosa vid 2-0-målet. Mm. Och det är samma backpar, Niklas, som är inne för Rögle. Det är Wallinder och det är McKinnon. Återigen går McKinnon ganska hårt ut på Nilsson och lämnar De La Rosa. Det som jag tycker är... minuset nummer ett är att inte Rögle går på kroppen på Lindqvist i första läget, utan man går på pucken. Lindqvist är skicklig, får kvar pucken både en och två och tre gånger. Och till sist hinner Nilsson åka sig i läger där, och det är jättestyrt. Ja. Nilsson. Nyström. Ekeström, Jonsson. Ekeström vill få bort pucken, får inte det. Granat nära. Så har vi en offside. Ja, vilken eftermiddag. Vilken påskafton han har. Jakob De La Rosa. Ja, jättekrädd också. Målen mycket bra. Det är distinkt. Passningarna också, att de kommer perfekt. Han lägger dem rakt i kroppen. Inte framför, inte bakut, utan Nilssons passningar är så att De La Rosa kan åka rakt in och bara trycka pucken med kontroll. Det är minst lika viktigt, om inte viktigare skulle jag säga. Så att den här lilla killen, hans passningar har ju varit guld helt enkelt. Ja. De har ungefär samma tydliga värmländska också. Här är ett läge för Åslund och Klang släpper det tur rakt ut i banan. Och Rögle är lite taget av situationen nu, känns det som. För nu är det yt där nere. Här är Åslund och så kommer ett avslut igen. Albert Johansson från snäv vinkel. Och pucken ur spel. 4-19 kvar av andra perioden. 2-0 för Färjestad. Mm, det där målet kom fantastiskt bra för bortalaget. Hemmalaget så blir det ju någonstans, det blir en kall vind som går rakt i. Man har 1-0. Mm, det är ett skott, ett mål där man är uppe lika igen. Har vi en massa situationer som jag gillar ändå med Färjestad. Man har väl haft vittring för Kalle Klang som har gått väldigt, väldigt hårt. Jag tycker inte att Rögle testa Dominic Furs på ett sätt. Inte med folk, inte med puckar, inte med egentligen någonting. Och informationen som är inne här nu ska inte hänga upp allting på den. Men man har ju olika roller i lag och det här är information som ska producera. Ja. Med absoluta toppspelare så här. Everberg, Tamalini och Sar. Här är Sar. Går inte igenom sin passning. Kanske någonting kan hända för Everberg. Får inte igenom skottet. Nästa inspel tas undan av Mikael Lindqvist. Vi har en utvisning. Det kommer ett numerärt överläge för Rögle. Kanske vägen in på allvar i den här matchen då. Efter 16-20. Mm. Tryck in mot mål. Det har inte hänt så många gånger. Dra på sig en interferensutvisning där, Mikael Lindqvist. Tittar vi här igen. Trafik in mot mål, kommer där och därifrån så kommer en liten snack på höger ben, tror jag, river omkull Dennis Everberg. De har inte varit där inne så mycket, de har inte ställt till det, de har inte ställt så mycket frågor till försvaret. Nej. Och till Dominic Furs, då var det en skott, då var det Wallinder som har kommit in och sådär, just det där trycket in mot mål. Det är det Färjestad som har stått för de få gångerna bara. Och andra chansen i numerärt överläge den här eftermiddagen då för Rögle hemmalaget. Om man börjar med andra uppställningar, om man kan kalla den så. Kemmelainen trycker den där. Ganska enkelt undan av Furt.
Kemmelainen gräver loss den där till sist då för Ferguson. Ferguson för Wallinder. Den har fastnat i den vita handsken hos den tjeckiske målvakten Dominik Furt. Ja, ser cool ut. Återigen Wallinder som får igenom ett skott. Ingen framför, men han försöker använda såklart Nygårds ben för att skrina där och få igenom skottet. Men nu kommer Furkas Danon framför sig. Ja, då ska Dennis Everberg in. Och ja, varför han ska Anton Bengtsson vara förmodligen. Och på vänster sida ska Sar vara. Höger sida ska Tambellini. Och mitt uppe så ska Jäcke Ståhl Jonsson vara därifrån. Så ska det bombas, det är det som är tanken. Ja. Sen det lyckas i praktiken också. Åslund kommer först i den pucken. Färjestad försvarar med Åslund, Johansson, Ginning och Göransson. Här är Anton Bengtsson. Anton lägger lite för löst pass ut till Tambellini och åker en decimeter. Ja, en halv meter före pucken är. Problem med sin klubba, åker och byter den. Då är det så att 45 sekunder har runnit iväg på Lindqvists interference-utvisning. Kommer en sen signal för felaktig teckning. Delaros mot Anton Bengtsson är det som gäller. Superflosk skulle jag säga. Det är såklart att Rögle verkligen behöver ett mål här. Men det behöver de verkligen. Det är lite tyst i laget, tyst på bänken. Lite fokus på domaren, lite sådana små grejer här när man känner att de inte får något bett. Så att ett mål här nu skulle betyda enormt mycket. Sar vinklar ut den där för Tambellini. Sar. Tambellini. Sar. Inning ut mot honom. Han spelar rakt in i stressen där. Här är Tambellini in i spel i mitten och den slås undan av Joakim Nygård. Du spelar från Tambellini ner så att en back till kan kliva rakt på passet, ja, där. Och den är sådär. Och det där var också sådär av Tambellini rakt på Rydal. Göransson slår undan med pucken distinkt. Ja, distinkt, det var fladdrande från Ginny, men undan kom pucken i alla fall. Och halvminuten är det enda som återstår på den här utvisningen och spelet i numerärt överläge för Rögle som har svårt, väldigt svårt att skapa någonting. Här kanske för Kemmelainen! Jo, men visst! Rakt upp i krysset! Valtteri Kemmelainen! Det där kom det där målet! Det är 2, 1.58 kvar av andra. Har ett bra uppspel, kommer med fart, tar sin djupt i zon, andra powerplayet. Ska oklart att säga om passet är meningen till spelaren i mitten som kommer där, om det är Kasper. Den går i alla fall rakt igen till Kemmelainen som kommer in toppen på cirkeln och får bara ösa upp pucken. Han försökte göra liknande i första perioden. Och nu trycker han upp det och det är backarna faktiskt som har skapat de vassaste lägena här. Ja, eller hur? Ja. Och det är ett jättefint mål, ett jättefint skott. Och det där väcker publiken. Och kanske också väcker laget lite extra här. Inget tydligt powerplay-mål kan man väl säga. Men mål blev i alla fall efter 18-02 för Valtteri Kemmelainen. Här är Lennström. För Kemmelainen andra målet i slutspelet. Riktigt undan pucken, Linus Johansson istället. Här är Ejdsell, trycker den, Kalle Klang med en retur. Och där är Viksten och så småningom Britten. Albert Johansson vinner närkamp. Linus Johansson tar in pucken, men då har vi en offside. Ja, finländsk målskytt alltså för Rögle, Valtteri Kemmelainen. Högsta klass på han, det visste de om han tog in den här spelaren också. Landslagsspelare för Finland. Kommer in bra,
stor förflyttning, förflyttning, förflyttning kommer ut. Och även om man ser det och ingen framför, så är det en ordentlig puss på det här skottet. Jag vill säga att en målvaktstavla tycker jag inte, för det är ett väldigt fint skott. Det är snyggt placerat. Han hinner komma ut, han hinner med rakt mot klockan där. Först går ner lite tidigt kanske. Bra mål! Det kan ge lite energi, någon form av boost för hemmalaget. Bengtsson med de där dragningarna. Gick inte någon vidare. Lindqvist istället. Förbi Wallinder. Wallinder för McKinnon. Ström, Rydahl 3-2 här på Färjestad. Rydahl spelar för Nygård, Nygård för Åslund. Och så kommer Lennström. Och då är det 3-1 Färjestad. Bootside, Theodor Lennström. Vilket passningsspel. Vilket passningsspel. Det ska ringas på det där. Det är tecknet från domarduon Björk Nordlöv. Det var rörigt där i närheten av Kalle Klang i alla fall. Men passningsspelet var ju tiki-taka, det var ju på blad, på blad, på blad. Hela tiden, kommer in där. Backcheckingen är sen. Ett spel, två spel och sen rätt upp. Vi tittar igen, vi ska kolla på framför Kalle Klang. Ja. Tittar vi igen vad som händer om det är någon som... Det är väl Nygård som är där, va? Där försvinner nu bild. Ja. Vi ska behöva bilden ovanför, för där är det lite sent. Här har vi den. Tittar vi. Pucken går höger-vänster, Nygård kommer in först. Klang går upp, och får med sig klubban. Där kommer crosschecking in från en... Från McKinnon, ja. Från McKinnon. Ja, ja. Jag tycker att det där är mål. Vi får se om man håller med mig. Kalle Klang slog ut med armarna när han såg pucken gå förbi sig. Ja, 3-1. Om det nu står sig så är det ju 18,7 sekunder att ta med sig in i omklädningsrummet för Färjestad. Där man bara för en liten stund sedan hade världens energi i Rögle. Ja. Så att det här är ju ett viktigt beslut. Så är det. Det är Nordlöv som har kontakt med situationsrummet för den här videobedömningen. Men då är väl känslan att det är McKinnon som trycker in Nygård. Ja, arenan håller andan. Johan Nordlöv gör det här tecknet. 3-1 Färjestad med 18,7 sekunder kvar av den andra perioden. Theodor Lennström, han som har så många kvaliteter och uppenbarligen prickskytte en av de andra målet i slutspelet för Lennström, och ett blytungt Färjestad-mål. Ja, minst sagt. Tjuvlyssnar du? Jag hör inte, liksom. Det finns inte en chans. Prata så nära, men det är, man kan väl säga att det inte... Han ställer frågan varför och hur och hit och dit, såklart. Det är ett jättefint mål, tycker jag. Det är ett kladdigt spel igen. McKiernan är väl inne på sitt tredje baken, raka, va? Backen. Och det är nattsvart. Nattsvart 40. Ja, Färjestad undrar vad är det som händer, hur länge ska ni få en timeout där och stå och snacka, och Rögle har tvist tvärtom. Så här är det där spelet precis börja. 40 minuter spelade, det är redan igång, precis som väntat. Och spelet igång också, sista sekunderna av den andra perioden. Du var ju inne på, Niklas, Rögle behöver ett mål, de får ett mål. Men sen släpper de minnet också med 18 sekunder kvar. Så är det efter 40 minuter i Ängelholm. 3-1 för Färjestad. Och vi tar en paus på TV4. På C-more fortsätter vi med intervjuer och analyser. Tvåmålsledning för Färjestad efter två spelade perioder. Och det var ett läckert sista mål från Färjestad som sätter dem i tvåmålsledningen. Ja, där rullar de upp dem, Rögle. Och det var mentalt väldigt tufft mål att få emot sig när man fick den där reduceringen och få det snabbt emot sig.
Mm, och nu är vi redo med intervjuer efter två spelade perioder. Marcus Nilsson, det 3-1, den satt rätt bra va? Ja, den var viktig för oss. Den var riktigt skönt att se att, den, att det blev godkänt. Hur är eran formation med dina passningar? Bra kväll så här långt. Ja, men det är bra. Det är bara att ge inte Della. Han är ju stekigt nu, så det är bara smällen han skjuter. Så det är bara att ge inte han. Ja, intervjuade han efter första så sa han, Marcus har pucken, då behöver man inte fundera. Han kommer aldrig att skjuta, han kommer alltid att passa. Ja, men ibland måste man vara skjuta, men de brukar alltid visa lediga, så då är det bättre att passa. Hör du, 40 minuter, då finns en irritation i Rögle. Ni har fått, tycker jag, spelet dit ni vill. De skapar nästan ingenting. Vad känner du efter 40 minuter? Ja, men jag tycker vi spelar helt okej. Vi kan väl sätta lite hårdare press när de har pucken. De är skickliga när de får komma med den. Så ner till dem och vara jobbiga där så ska det gå bra. Då kikar jag på lite extra här i tredje perioden. Ja. Så. Tack så mycket. Marcus Lillis Nilsson involverad i båda de första Färjestadsmålen, framspelare till tvåmålsskytten Jakob Delaros. Ja, och det är liksom, de målen är i stort sett identiska. Rögle går bort sig lite. Rögle får energi i det där målet och sen rullar de upp dem rejält där på slutet, eller 3-1-målet. Och nu är Rögle spelare nere hos Niklas. Ja, vad säger vi? Det var en tung 3-1 att få på den sista. Ja, ingen bra timing på den. Jag tycker vi spelar bara innan vi får in 1-2 där och ja, tungt att få i, att de får in i slutet. Men vi som är utanför och känner två bra lag, man visste inte riktigt vad ni skulle komma och vad Färjestad skulle komma och vad säger du efter 40 minuter? Nej, men helt okej från vår sida. Tycker det är ganska, jag trodde att det skulle vara lite mer fart. Det är väl ganska folk, eller lagen känner av varandra, vill inte gå bort sig, även fast jag tycker det är där vi har gett bort de målen. Det är 3-2 och det är 2-1, så det var noggranna där. Och jag får vara lite fräck då. Jag har ju grämt höga förväntningar på er formation. Jag tycker ni skapar lite. Absolut, håller med. Vi är inte nöjda med våra 40 minuter än så länge. Vi är ju inne på två bakåt också, så vi ska steppa upp här. Sista perioden, konkret, vad gör ni? Nej, men fundera på puckarna djupt. Jobba på dem där. Vi vet om att de stora delar av deras lag vill inte spela i försvarszon. Så det gäller att skapa mycket där och snurra på dem. Lite allmän uppryckning. Absolut. Tack så mycket. Tack. Daniel Saar som ingår i den där formationen med Dennis Everberg och Adam Tambellini som ju klev framför Rögle i match 6 och match 7 i kvartfinalen mot Oskarshamn, men som de är inne på, inte levererat på den nivån idag. Nej, bleka idag. Och jag har ju liksom inga problem att slänga in de här Saar, Tambellini och Everberg som tre av seriens absolut bästa forwards. Och då har man också en förväntan på dem att de ska leda laget i den här typen av matcher. De har varit bleka, väldigt bleka ska jag säga. Inte skapat något av värde. Och då måste definitivt kliva upp här i tredje perioden om Rögle ska kunna lyckas vända, i alla fall reducera, kvittera och kanske ta det övertid eller så. Men vad är det som fattas i deras spel då? Jag tycker inte man är lika tydliga mot varandra. Tambellini har inte stått att känna igen i slutspelet. Han ser nästan lite hämmad ut av någon form av skada. Everberg har ju skickligheten, men jag ser inte att Everberg har det här drivet mot mål på samma sätt som man har lärt känna med honom under massa år. Vi var inne på det efter intervjun med Marcus Lillis Nilsson att han är framspelare till båda de två första Färjestadsmålen, och det finns en del likheter i dem också, va? Ja, det gör det ju. Vi kan ju ta och titta på hur de har sett ut då. Först 1-0-målet. Hur jag tycker att Rögle går bort sig. Färjestad gör det bra. Men man kliver upp, Daniel Saar kliver upp här och med ett snabb passning så har man spelat bort eller tre spelare. Lindqvist ser det in till Nilsson. Här är McKiernan, han går för hårt. Han går för hårt på Marcus Nilsson. Det måste man veta som spelare. Titta på det här. Här har ju Kalle Klang. Han har ju full koll på den här situationen. Men när McKiernan kliver över, då öppnar det upp yta för Jakob Delaros som kan trycka in den. Och ser hur lång förflyttningen blir för Klang där. Han har ju full kontroll om man tar bort den passningen. Samma sak på målet här. Lindqvist gör det jättebra och håller i. Men här tjuvar fyra Rögle-spelare. De tjuvar helt och släpper Marcus Nilsson. Lindqvist gör det jättebra i det läget. Nilsson tittar med Kiernan igen. Han har kommit på halvdistans. Vad gör han? Jo, han kliver över igen på Marcus Nilsson. Han vet att Marcus Nilsson ska passa. Ja, att döma av den minen så är det en som inte är speciellt nöjd med det agerandet. Och McKiernan är också involverad i det sista målet, eller senaste. Det är ju han som trycker in Nygård i egen målvakt som gör att målet blir godkänt. Ja, och alltså när ska man som spelare lära sig att man får aldrig göra det. Dels en skaderisk för sin egen målvakt och sen är det ju i stort sett omöjligt för målvakten att rädda den. Så att slarvigt av McKiernan. Men läckert var det. Men vilket snyggt mål. När Theodor Lennström utökade Färjestads ledning i den första semifinalen.
Tredje perioden står för dörren och det är en tvåmålsledning för Färjestad efter Theodor Lennströms sena 3-1-mål med bara sekunder kvar av den andra perioden som han utökade Färjestadsledningen. Och parallellt med hockeyn så vet ni att ni kan ha koll på V75 direkt. Det gäller på TV12 och C-more. Här har vi fullt fokus på det som nu ska hända nere i visen hos Johan och Niklas. Jakob Delaros, dubbel målskytt så här långt, gjorde 0-1 efter 9-0-2 första perioden och 0-2 efter 14,5 minut av den andra perioden. Och sedan då reduceringen av Valtteri Kemmerleinen och sen efter 19.42 1-3 Theodor Lennström. Hur går det där nere, Niklas? Ja, vi tar Pelle Pressberg istället. Pelle, bra läge inför sista. Ja, vi har skaffat oss ett bra läge inför sista, som säger. Vad förväntar du att Rögle göra? Vilka överraskningar kan de bjuda på? Nej, då kommer säkert att lägga ner puck och köra lite på oss. Ja, men vi ska vara beredda på det. Vad gör ni då när de börjar köra? Trycka lite puckar på mål för det kommer hända någonting? Ja, nej, men vi ska fortsätta med våra planer vi har haft. Så att vi ska inte frångå den på något sätt. Du är rätt nöjd med grejen alltså? Absolut. Tack så mycket. Ja, det är ju ett bra utgångsläge. Första semifinalen, bortaplan, en period kvar av ordinarie tid och leda med 3-1. Det är, tror jag att Viktor Ejdsell och de övriga i Färjestad köper mer än gärna. Det är ju snarare så att de som står till vänster om dig, Niklas, måste hitta på någonting. Precis, och det är jag säker på att Thomas Petell och coachen har pratat om att nu kommer de att komma, nu måste de upp. Precis som studien pratade om, första formationen. Kommer att leverera det nästan lite grann på en nivå. Ska inte säga att det är någon skamgräns, absolut inte. Men passningsspel är för dåligt, attacken mot nätet är för dåligt och så vidare för att vara seriesegrarna och hemmaplan. Så att någonting, det måste upp med tävlingsnivån helt enkelt i Rögle. Här är Ferguson, spelar med Ferdin och Bengtsson. Ferguson kommer långt, testar det första krysset. Dominik Forf, och sen om en avlåsning det var väl på masken hos Färjestad-keepern. Och när den tar på masken så där så tror jag att spännarna släpper på bak i hjälmen när skottet kommer, så går väl masken nästan upp så där direkt så att den är i stort sett ramlad, tror jag i alla fall. Jag är ingen maskexpert, men verkar så. Nej, inte så, jag är halvexpert bara. Men ändå, jag gillar det Rögle gör där. De lägger pucken på mål och då får lite snurr på grejerna. Och då måste ju få Färjestad börja tveka lite grann, de har inte gjort alls än. Nej. Och in nu med Camelini, Everberg och Saar. Dominik Forf har fått ordning på sin mask. Även tecken Camelini, här är Ekestål Jonsson. Everberg skarvar in den här att åka på för Saar. Rydahl Masek fångar upp den där. Färjestad kan vända, komma via Rydahl Lindqvist. Han får inte med sig den pucken och Saar kan ta den istället. Everberg var på jakt efter ett friläge. Svårt för Saar att hitta rätt anpassning, så kommer en Färjestads utvisning. Everberg trycks omkull. Sen Marco Kasper omringad av fyra stycken Färjestadsspelare. Varav han och Marcus Nilsson är mest arga på varandra. Ja. Någon väckning i laget här. Dennis Everberg får en tryckare först av Theodor Lennström och så får han en crosschecking var Everberg faller lätt. Här får han en rejäl stor emot. Boom! Och så får han en crosschecking och då ramlar han väldigt enkelt. Och får med sig av domaren, sväller hela betet och går med. Ska inte spela med crosschecking visserligen. Definitivt, man har sett 100 sådana crosscheckingar som man inte ramlar. Så att Everberg får med sig den tvåan. Vilket skapar irritation för Karlstad-laget såklart. Och så blev det då till sist Lennström och Marcus Nilsson i Färjestads utvisningsbås och Everberg
klarar sig, utan det är Marco Kasper som ska sitta i Rögläs dito då. Ja, Everberg, han tog smällen och sen fick han en relativt normal klarköking i ryggen. Men viktigt powerplay. Okej. Rögle och Marcus Nilsson, 2 minuter fighting. Och sen har du 2 minuter på Lennström för crosschecking. Sätter vi upp en tvåa på tavlan. Det får Färjestad välja, vänta. Marco Kaspers hjälm blev lite trasig det sedan Marcus Nilsson bråkat med den unga österrikaren. Sätt upp Lennström på tavlan. Det andra är kvittat. Ja, 5-4 Rögle. Johan, det trodde man kanske inte att Marcus Nilsson skulle åka ut för fighting. Det var kanske den sista i laget. Ja. Nej, men här överläge blir det i alla fall för Rögle. Och ytterligare kanske en väg in då för Daniel Saar och de övriga i hemmagänget. Ja, det här är ju... Göra någonting. Massor med hockey kvar, men det är jätteviktigt såklart för hemmalaget att få ett bättre rättare på något nivå på det. Hela Rås undan. Kort byte för Nygård, men det var full fart framåt i alla fall. Ja, nej, bra. Man ska veta, det är jobbigt att spela hockey. Tredje perioden, Rock skiskar upp och ner. Bengtsson. Everberg. Ekestol Jonsson. Saar. Över på andra sidan. Tambolini, Ekestol Jonsson, Saar. Tambolini försöker skjuta direkt. Göransson ut mot Tambolini. Göransson fortsätter. Tambolini får inte ordning på pucken. Everberg istället för Ekestol Jonsson. Saar och retur i Everberg, men inte för Wifor. Everberg omkull i röran framför målvakten. Ekestol Jonsson. Saar på täckande Göransson den gången. Och Saar fångar upp den där pucken för Ekestol Jonsson. Tambolini trycker den där utanför. Inte långt borta. Då har de här fina låga spelen. 2 gånger Tambolin, 1 Daniel Saar. Och ett av skotten är ju väldigt nära att det blir en fin retur på. Här har vi det långa spelet med Saar. Tjock. Där räcker bara att den här studsar ut på bladet på Everberg som kommer på insidan där. Ja, det är nära där. Väldigt nära när han vispar efter pucken, Dennis Everberg. Det är bra powerplay, det kan jag tycka om. Och sen Tambolin i sista avslutet, inte många centimeter utanför höger kryss heller. Jobbar ändå på bra där Göransson och Ginning, tycker jag. Ja. Förstår vad de är bra på. Helt orädda när det gäller ligga skottlinjen. Malinder. Kemilainen. Och retur kommer från Furk. Linus Johansson får inte ut pucken. Virtanen testar. Får det med liten marginal förbi Kemilainen. Ferguson. Ludvig Larsson. Kemilainen, Wallinder, förbi Larssons klubba. Där kommer Virtanen. Ferguson trycks omkull. Ferdin gräver loss pucken för Wallinder. Wallinder, Kemilainen. Åsla bra ut med en liten trå där och stoppar det där passet. Små grejer som gör hela skillnaden. Färjestad fullt manskap. Lennström kommer i spel och kommer med full fart och jagar efter pucken. Och sätter Wallinder under press. Den passningen har gått fram för Granat. Den här spelar fortfarande ganska brett med forwards. Nu är Sjögren, Granat, Edström inne och kör. Sjögren, Granat, här är Edström. Kommer inte loss, kan det vända åt andra hållet då för Widerström. Spelar snålt för Nyström. Eidsell för Linus Johansson.
för Lindqvist. Delaros, Lindqvist. Virtanen vill ha den, Virtanen får den och testar Kalle Klang. Lindqvist. Wallinder. 5 minuter spelat i tredje perioden. Skickar iväg pucken och träffar själv. Där är Ginning. Lite bättre attacken då i Rögle här. Och så spelar de om med klubban. Det var Nygård. Rydahl. Nu kommer Nygård. Det tog en stund innan han fick tag på sin klubba. Bortre sidan. Albert Johansson. Nygård. Och Ekestol Jonsson. Albert Johansson har fått den av Åslund innan Linus Sjödin kan hålla i den. Lite stiltje här. Färjestad får foka på att ligga bra i banan. Fortsätta sätta press på pucken. Ferguson. Ferguson spelar för Kemmelein. Och så styrs den i mål av Anton Bengtsson. 2-3. Är det till och med Sjögren som är på? Jag tror att det är Anton Bengtsson, va? Mästerstyraren i så fall. Det fanns en avvaktan i Färjestad spelet plötsligt. Den här hårda pressen på puckföran. Utan det blev lite mer avvaktande över hela banan. Här plötsligt finns det lite utrymme både att skjuta och styra och vara lite ensam. Och det tror jag Anton Bengtsson som gör det, va? Ja, visst. Kommer in här Ferguson. Släpper den, driver på mål. Står och markerar men ändå inte. Albert Johansson är snäll. Jag tycker hela Färjestad-laget är ganska snälla i 1,5-2 byten. Nöjd och klar av en utvisning och så går man in och så är man inte lika. Men jättefint skott igen och jättefin styrning. Och det finns lite mer attack i Rögle här. Det är Valtteri Kemmelinen som inblandade mycket. Ja, sköt skottet, eller det var nog kanske till och med tänkt för en passning, att det skulle styras in. Absolut. Och ingen i ligan styr in fler mål än vad Anton Bengtsson gör. Nej, han hade matchen mot Oskarshamn så hade han nästan 20 avslut i skottsektorn. Totalt överlägsen. Så han är där, är det jobbigt att vara Anton. Tiden för Bengtssons mål som är ens fjärde i slutspelet. 6-0-8 av den tredje perioden. Och nu skiljer det på nytt bara ett mål, Niklas. Jajamän, det här är ju superspännande att se hur Karlstad-laget kan fortsätta hålla trycket upp och inte bli passiva, för det kommer att snappas direkt. Kenan försöker rensa undan pucken, fångas upp av Ginning. Så kan det vända. Daniel Saar åker här. Nu är det gott hemjobb av Ginning. Kenan stördes av Åslund, Wallinder, Ludvig Larsson och Brithén i mitten. Testar utsidan nätet, det rasslar till. Mer attack här nu, ja, pucka på mål. Så är det ju, Ekestol Jonsson, Måsik. Ja, helt annat rugby här nu. Så vänder upp, här kommer en 2-1 situation. Det är Joakim Nygård, det puckförare spelar. Och så kommer ett skott och en retur som Kalle Klang klarar. Första läget från Per Åslund. Suverän räddning av Kalle Klang. Ja, bra här av Rögle. Även om det var Måsik som sprang bort så där skapat läge. Men ändå för din helt annan fart. Ja. Bättre skridskoåkning, bättre passningsspel. Allting sitter ihop här. Det är så dags nu. Ja, alltså, mitten av tredje perioden. Nej, men bättre sent än aldrig. Så är det ju. Kemmelinen för Samuel Jonsson. Bengtsson är pigg, vill ha pucken. Slår med klubban i isen. Vinklar in den för Sjödin. Här är Samuel Jonsson.
Skjuter på Jesse Virtanens skridsko. Färjestad får slå under. Linder. McKernan. Granat åker på den där. Möter nästan dubbelt så lång Ginning. Sjögren tar pucken för Wallinder. Wallinder lägger in den där och den går på Edström. Wallinder stöter sedan och lyckas hålla kvar pucken. Men det öppnar ju upp för lite spelvändningar, kanske. Förlängde bara De La Rose åker för att byta. Jag gillar det ju. Jag gillar det. Sjögren och Edström gör det här. Två stora kroppar in på mål. Helt annan spelbarhet i Rögle här. Man vill ha pucken. Bra ut av Wikström förresten. Wiksten fångar upp den där pucken. Byter sida. Nu vågar inte Lennström attackera. Sar istället tar med sig Everberg. Sar. Linus Johansson, studsande puck för Everberg som lyfter den tänkt djup. Lennström tar hem den för Nyström. Mindre än 10 minuter kvar i den tredje perioden. Allt en kontroll där från vem. Finns det hög trea? Finns det hög trea i Färjestad? Och det finns där, fyra hem. Här kommer Kasper. Nygård bara skickar undan den pucken, glider den tillräckligt till icing, den stannar till och då blir det washout. Ingen icing, fortsätt spela. Här är Ferguson. Albert Johansson skickar, fångas upp av markeringen för Wallinder. Wallinder letade styrning, Ferguson. Färjestad tar undan, det går fort för Martin Johansson. Och då är det power break. 2-3 läget. Och ett intensivare, rappare Rögle som också kryper närmare. Ja. Mycket tack vare ett powerplay, ja, även om de inte gjorde mål. Det på hemmaplan, det krävs så lite i form av liksom att få den här extra energin. Och det tycker jag att powerplay-spelet gav när man för första gången fick då tryck med den här första kedjan. Tambellini på skott. Han vinner pucken och håller i den bakom mål. Everberg på sin position framför mål. Färjestad går lite hårt bakom mål. Får spelet runt till Sar. Everberg på sitt kontor framför målet. När han är så stark. Och du kände ju liksom arenan kom ju igång här. Tittade ner i båset också i Rögle som verkligen fick energi. Och där någonstans har man liksom fått fäste i matchen. Och sen kommer ju också reduceringsmålet, inte i numerärt överläge, nej, men tätt därefter när Anton, nej, Bengtsson styr. Och det är den här liksom, det mentala grejen, man vill bygga på små saker hela tiden. Och där kunde man bygga energi utav det fina powerplay-spelet, även om det inte gav utdelning. Och nu har de vittring med 8,5 minut kvar. Så här är läget i Ängelholm, i stadskärnan. Inne i Catena Arena, utsålt och ett hemmalag som jagar kvittering. Men det var nära ytterligare ett baklängesmål när Per Åslund fick ett mycket skarpt läge. Ja, det är väl femte eller sjätte 2-1 läge att få den här matchen på två. De har gjort jättesnygga mål. Återigen haft han en back som tajmar stötningen mindre bra den här gången, var det målsik. 8 minuter, 33 sekunder kvar av den tredje perioden i den första semifinalen. Först till 4 vinster. Det laget är klart för finalspel. Wallinder. Med
ny 2-mot-1 situation här kanske. Ejdsell, det är ett friläge och pucken går inte in för Kalle Klang täcker. Wow. Wow. När Theodor Lennström kommer i ett utsökt målläge. Oj, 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 oj. Först främst Micke Lindqvist, vad bra gjort. Han chippar ut den här högt. Och sen det här läget in, vinner den här kampen. Och vänster sida så är det ingen som märker att Theodor Lennström hoppar med i spelet. I 300 knyck plockar upp han. Kalle Klang säljer sig aldrig. Nej. Han har gjort några räddningar nu av yppersta klass, Kalle Klang. Jajamensan. Och det kommer vara som så också. 8 minuter kvar. Man har 6 minuter på sig att göra ett mål innan man måste ta keepen och liknande. Och då är det ju en stor chans att Färjestad gör mål. Så att de här 6 minuterna kommer såklart Rögle att chansa lite grann. Ligga kvar lite med spelare. Men det gäller verkligen att vara noggrann. Kalle Klang kommer behöva göra några räddningar till här. Ja, det kommer ju Dominik Forsak spela. Ja, såklart. Ekestål Jonsson. Camelini, ett kompakt Färjestad-gäng i mittzon. Inga ytor alls här kanske för Camelini. Della Rose här med Widerström och Lund och gnuggar. Ja. Nu ska det stängas. Ja, han går ju väldigt hårt, Thomas Mitell, på sina tre OS-centrar. Absolut. Så krockar Britén och Ekestål Jonsson, så Ekestål Jonsson blir utan klubba. Nygård sätter press, spelar in i mitten för Åslund och han fångar den! Han limmar den, Kalle Klang! Alltså det är andra, tredje den här perioden när jag är superräddning, Johan. Nu har han rånat Åslund 2 gånger om i alla fall på kort tid, Kalle Klang. Samuel Jonsson klarar inte av pressen från Nygård, han sätter press här. Hör lite fotsteg bakom sig, blir lite rädd, försöker skydda pucken, går inte. Andra Rögle-spelaren dyker ner med Kemmelainen, men ett jätteläge. Åslund bara. Malinder, Larsson. Kasper, det blir Lennström, Nyström är där. Det är dubbelpress från Britén och Larsson, men det är Joel Nyström som tar sig iväg med pucken. Ja, bra gjort av Joel att skydda pucken mot Ludvig Larsson där och ändå få ner den djupt. Hela tiden måste... Så slarvar man Excel på chansen, spelar den borta. Oj, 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 igen. Tredje, fjärde gången här. Linus Johansson. Linus Johansson jobbar med Wallinder. Johansson skickar på att täcka pucken. Lindqvist. Johansson. Kenan. Kasper lyfter på Johanssons klubba. Trycker till Johansson och så ramlar Kasper också i röran där vid Rögle-båset. Och mindre än 6 minuter kvar av tredje perioden. Ja, ett kanonbyte av den formationen som var inne här. Linus Johansson är ju mästare på att skydda pucken. Bengtsson åker först i den pucken. Trycks till upp mot uppkortsargen av Della Rose. Bengtsson igen för Kemmelainen. Är på täckande Widerström. Kemmelainen igen. Bra Lund, behövs inte mer om att chippa ut den i mittzon. Det här bra också, Widerström måste nedställa skridskor och täcka bort skottpasset mot Kemmelainen. Livsfarligt annars. Everberg åker efter den. Ginning löser det där ypperligt med en hand. Kontrollerar han pucken. Nygård med sig Rydahl i mitten som letar efter en volleyträff.
Everberg funderar, ska jag åka byta, chippar in, åker och jagar själv lite halvdant. Undan Furt för Linus Johansson, Nygård, Lindqvist. Han är helt ensam mot två. Det är också bra dumt att hela vägen runt Ejdsell, vilket är jättesvårt för Rögle här. Bra gjort av Lindqvist igen. Lindqvist på nytt. Här är Göransson. Edström, Sjögren, Granat. Fortsatt rullar han på väldigt mycket folk. Kan Granat lägger in den där mot mål. Han går inte fram. Göransson läser där. Fyller fram bra. Mindre än fyra minuter kvar av tredje perioden. Tre tydliga femmer i Färjestad nu som ska svälja det här. Ja. Och som försvarar sig ypperligt och till och med skapar chanserna. Det är ju än så länge ingen push från Rögle överhuvudtaget efter den senaste pucken bakom Furt. Alomover håller upp en jättefin skridskoåkning och en jättefin timing tillsammans här. Färjestad så här långt. Och det är en och en halv minut ifrån ungefär att målvakten kommer ungefär. Ska tippa på. Och då ändras förutsättningarna. Ja. Två byten kvar för Färjestad att försvara, kan man väl säga. Det är med pucken av Ginning, Morsik, Ekestol Jonsson. Rydahl vänder spel för Åslund. Rydahl. Kasper inspel, trötta spelare, vilket ger Mikael Lindqvist den här chansen. Oj. Men det går inte att överlista Kalle Klang för tillfället. Men vad skickligt Färjestad styr och ställer över det här nu. Ja, väldigt skickligt faktiskt. Och alltid se till att ha fart hem mot tredje gubben. Högt timeout här med Rögle, snacka igenom grejerna. Nej, det är en stilstudie hur man försvarar en ledning här. Inte bara sätta sig knä och ge bort pucken utan verkligen driva spelet. Och det är faktiskt Kalle Klang som ser till att de har möjligheten Rögle här att vara med på slutet. Och han har gjort tre riktigt bra räddningar. Ja, det var ju en dubbel av Åslund och så var det Lennströms friläge, va? Mm. Det räcker. Ja, ja verkligen. 2.35 är det kvar av tredje perioden när spelet kommer igång efter det att Cam Abbott tagit timeout. Ja, Janne Larsson, assisterande tränare, assisterande coach ska jag säga. Jag vet inte om du känner till, han var själv en väldigt, väldigt duktig spelare. Men smartare centrarna Brynäs haft. Pappa till Emil Larsson, det är han som styr snacket i båsen. Det är teckning i offensiv zon för Färjestad. Här sätter ju präglet på hela serien såklart. Kan man vinna och ta bort hemmafördelen från Rögle direkt här så är det ju en extremt stor vinst för Färjestad. Men det var ju så man gjorde i kvartsfinalserien. Jajamän, direkt. Snodde första matchen i Västerbotten. Precis, den teckningen när det var minut kvar där uppe i Skellefteå, den präglar tycker jag nästan hela serien sen. Och det gjordes ett, var det 2-1 mål i Itzelda. Ja, var det en minut kvar i den tredje perioden. Nu är det mindre än 2.30 kvar. Och Kalle Klang tittar mot sitt eget bås. Bengtsson driver in pucken. Patrik Lumle var med sin klubba. Klang fortfarande kvar i kassen. Någon meter utanför det egna området. Det är ingen ordning för Rögle. Får inte kontroll. Inget fäste i offensiv zon. Och strax bara 2 minuter kvar av den tredje perioden. Ja, och nu kommer Kalle Klang kommer komma här vilken sekund som helst. Men jobbet som Åslund här gör, som Färjestad gör, är ju alldeles rysande. För Rögle kommer ju ingenstans. Får inte ens in pucken i offensiv zon på annat sätt än så här en dum. Kalle Klang, nu sticker han. Nu sticker Klang. Och Nygård får pucken. Klang tvekar och var på väg att åka tillbaka men åker in i båset nu. Mm. Klart för sig att tider under säsongen så gjorde Rögle nästan mål varje gång man tog ut målvakten i slutet av matcherna. Nu är det 90 sekunder kvar av den tredje perioden. Sar är pucktransportör. Sar måste stanna upp eftersom Bengtsson hade för bråttom in i offensiv del. Kemmelainen byter sida för Everberg. Dumpen kommer. In i mitten bara. Studsande puck. Sar vid Anton Bengtsson.
Bengtsson. Kämmerlinen trycker det där skottet. Någon halv meter utanför. Saar. In mot Larsson. Här är Jesse Virtanen. En studsar för Patrik Lund. Vidare och så vallas den bort av Linus Johansson. Minuten kvar av den tredje perioden. Ja, man spelar länge. De här också bästa spelarna i Rögle. Man säkert var inne en 35-40 sekunder. Börjar bli trötta här. Bengtsson. Här är Göransson. Skickar högt. Träffar en av linjedomarna och här kan det komma ett avgörande. Tom Kasse och Färjestad kommer att sno en bortamatch direkt mot Rögle. Det är 4-2 för värmlänningarna med 43,8 sekunder kvar. Och Per och Åslund fick göra mål. Men då var inte Kalle Klang i buren. Det tar alltså på en linjedomare rensningen från Göransson och kommer så att Åslund får pucken helt solo. Ja, pucken hade gått ur zon, kanske till icing. Där vi gör en sån som trycker den. Där uppe står en domare. Och de är ju en död plats. Tar på armen, ryggen. Högt upp, studsar fram. Tom bur och... Ja, det är såklart surt. Surt som tusan. Det är ingenting man vill vara med. Linjedomarna, eller assisterande domarna vill ju såklart inte vara med och påverka heller. Men ja, tröket. Samtidigt skapar inte Rögle någonting. Nej. Pucken tar alltså på linjedomaren Ludvig Lundgren, men han, vad ska han göra? Han kan ju inte, nej, han kan försvinna inte gå, bort. Han kan inte gå upp i rök. Nej. Och som du sa också, domarna är ju en död punkt i spelet. Så, att, så är det. Så är reglerna. 4-2, 43,8 sekunder kvar. Per Åslunds andra mål i slutspelet. Och Kalle Klang sticker igen. Det behövs ett snabbt mål, Ferguson. Bakom kassen. Och pucken undan, det är hopslag, det är ingen icing. Och Färjestad kommer alltså att vinna den första semifinalen på bortaplan i Ängelholm. Ja. Och ha hemmamatch i övermorgon i Löfbergs arena. Ekestål Jonsson måste komma ett snabbt avslut om det ska kunna bli någonting av det här. Men det blir ingenting mer än ett läge där kanske och pucken forceras in. Men då är det 8/10 kvar. Ja, och det som är och det som forceras in är jättebra gjort såklart. Det är lite skönt att få ett mål till. Alltid skönt att göra mål även om matchen är förlorad. Så är det inte rätt formation som gör ändå tycker jag. Det är, den här rackaren har gjort det bra. Tycker Kasper har gnuggat på bra. Flera av deras dåliga har duggat på bra. Men däremot så har Sarlinan inte skapat egentligen någonting. Och jag var lite förvånad också Johan efter de här 2-3 målen som man får. Så tänkte att nu kommer en ordentlig push från hemmalagen, men det gjorde det inte. Nej. Färjestad spelar tycker jag disciplinerat, hårt arbete. Spelare som jag tycker var sån här chansspelare förut i Färjestad. Vet du om Micke Lindqvist, vi hänger ut han. Han går in, ja, men alltså, jag är så jätteimponerad av hans disciplinerade spel. Inga chanser efter plexi, chippa ut. Och det ger resultat när man ska försvara en ledning. Jag är jätteimponerad. Men jag tänker också sån här... Doldis här i Färjestad, Niklas. Vi gratulerar Färjestad till första segern i semifinalspelet. 4-3 blev det. Jag tänker på Mattias Göransson. Jag tänker på en Adam Ginning. Han spelar 24 minuter idag, Niklas. Adam Ginning. Nej, det är, de har verkligen fått ihop det. Och jag är helt säker på att den här tydligheten som Thomas Petella satt hos det här laget gör också stoltheten att spela enkelt. Stoltheten att spela efter de resurser man har. Så är det. Ja, vi tar och pratar med Linus lite grann. Jaha, 1-0 i matcher. Bra fight. Ja, det tycker jag. De är ju sylvassa i sina kontringar. Men jag tycker att vi hanterade rätt bra. Första perioden är väldigt bra från vår sida. Andra perioden och nu kommer vi lite tillbaka. Men det är av naturliga skäl. Jag tycker ni stänger ner dem jättebra. Sars Lina får egentligen ingenting på 60 minuter. Vad säger du om det? Ja, men jag håller med. Jag tycker inte de får det utrymmet de vill ha riktigt. Utan i egen zon så kommer vi och... Men då får vi inte fast första gången och skickar ner en i runda bakom mål så kommer nästa. Sen gör de en liten push efter 2-3 här men det stänger ner dem ganska snabbt med ett disciplinerat hårt spel. Mycket spel i anfallszon. Det försvarar ledningen jättefint. Ja, jag tycker ett par minuter där så tycker jag att ettan slutar åka skridskor i forechecken. Då blev vi väldigt tillbakapressade. Men när vi väl snackar om det med tält upp det, då helt plötsligt så får man fast pucken också. Då kan vi vara starkare nu. Du, som kaptenen då, vad känner du när du ser Micke Lindqvist med en skillad spelare spela plex ut? Vi har Ginning och Göransson som sväljer 23-24 minuter och äter puck och tuggar sarg i stort sett. Du som kapten, vad känner du då?
på något sätt att vi är där vi vill vara just nu. Men en sån som Linkan har gjort det fyra matcher mot, eller fem matcher mot Skellefteå innan, trots att han inte fått utdelning. Så att det är bara kul att det där hårda jobbet någonstans leder till att man får kanske de här turlägena ibland och kan raka in lite puckar. Så att vi är väl där vi vill vara just nu. Hemmaplanfördel för Färjestad direkt så här precis som i Skellefteå-serien. Vad betyder det? Ja, det betyder att det är hemmaplan om man får i Löfbergs igen och inte åka flyg ner hit. 1-0 i match efter detta, bra nog, men vi vet själva hur snabbt det kan gå i de här matcherna, så att det gäller att vara påslagna. Tack så mycket. Tack. Alinus Johansson och hans Färjestad får jubla i Catena Arena. 1-0 i semifinalserien efter att man vinner matchen 4-3. Vi tar en paus på TV4. Vi fortsätter som alltid på C-more. Och precis som i kvartsfinalserien när Färjestad mötte Skellefteå så inleder man med att vinna match nummer 1 på borta is och ta ett grepp om matchserien. Ja, och framförallt tror jag man sätter lite respekt också hos motståndet. Så man är mot Skellefteå där och även här nu mot Rögle när man vänder hem till Karlstad på måndag och sätter sig in 2-0-ledning. Jag vet att det hände sedan i förväg. Men jag tycker att Färjestad gör en väldigt kontrollerad och bra match. Rögle skapar inte så våldsamt mycket. Förvånansvärt lite ska jag säga med tanke på den skicklighet som han besitter. Men också, ja, de bästa spelarna kanske inte klev fram för Rögle, men det är ju också ett Färjestad som vi har vant oss att se nu den senare delen som stänger ner i den tredje perioden på ett framgångsrikt sätt. Ja, verkligen. Måste säga att det är någonting som, alltså att de har skickliga spelare precis som Niklas inne på, men alla gör ju jobbet, det säga uppoffrande spelare efter liksom en struktur och håller defensiva positioner, och jag tycker att man gör det. Ja, man gör det bra. Rögle får börja med pucken djupt ner i egen zon. Tar upp pucken med Kiernan till Larsson. Och därifrån är det liksom 5 Färjestadspelare samlade. De är tvungna att lägga ner pucken. Därifrån vinner man det här. Får stopp i spelet. Vinner första pucken. Fort ut. Men nu får det visserligen Rögle upp pucken. Men då ligger man i skottlinjen. Täcker. Spelar upp offrande. Och det här är självklarheten. Men så här har det inte alltid sett ut för Färjestad ska jag säga. Det är just därför den scenförändringen har skett. Och sen kan man därifrån flytta upp spelet och utnyttja det. Samma sak här. Positionering, liksom lugnt, sätter stopp. Rydal i mittzon på Daniel Saar, neutraliserar honom. Och därifrån vänder man spelet. Nygård ner hela vägen. Vi pratade inför matchen, inga glidmeter, det gör inte Nygård. Och därför Klang gör en jätteräddning, och vilken tredje period Klang gör, det måste vara ärligt att säga. Det är ju faktiskt tack vare honom att matchen inte är avgjord tidigare. För Färjestad har ju mer vassa lägen än vad Rögle har i tredje perioden. Och så ser vi ju också det som vi var inne på innan, när de ska försvara en ledning, den där matchningen, att det är Ginning och Göransson som tickar in på mycket minuter, att det blir Marcus Nilsson till exempel som får spela lite mindre. Ja, men det är ju självklart, jagar man ett mål så får du kreativt skickliga spelare. Är det en ledning som ska försvara så ska Göransson och Ginning, och de har ju växt jättemycket. Jag tycker i andra och tredje perioden Ginning jättebra, jag tycker han är lite slarvig i första, men alltså, de har ju spelare som har lyft sig bra många procent. Och tufft läge igen då för Rögle som vi var inne på, som ju var pressade nästan hela kvartsfinalserien mot Oskarshamn, och nu hamnar man direkt i underläge i semifinalen också. Ja, precis. Men samtidigt kan det också ge en styrka. Vi har vänt en matchserie mot Oskarshamn. Att det någonstans kan ge ett lugn och någonstans att det inte ska behöva bli så stressat så tidigt som jag upplevde att det blev mot Oskarshamn. För det upplevdes ju lugnare ändå inför den här matchserien. Men nu är man ju som sagt igen i ett pressat läge. Och nu har Niklas Wikegård hittat Cam Abbott. Ja, står efter matchen med Cam Abbott efter en lite svidande hemmaförlust. Cam, vad känner du så här direkt efter? We definitely didn't play the game we were looking to play in the second period. I thought it was way too many turnovers and just didn't do the stuff we were looking to do. I thought we got back to it a bit better in the third. The push cleaned things up a little bit in terms of our attack, a little bit more straightforward. Overall feeling, though, I think is it's a lot of things inside of our control that we can do a little differently. Still we're just one goal back. So a lot of positives there. I think that... We didn't get the result we're looking for tonight, but we can adjust a few things and get ready to go take a win up in Karlstad. Förstå att det är jättesmå marginaler, men om man står och sett Rögle i så många matcher så skapar lite kan jag tycka, och framförallt SAR-formationen skapar nästan ingenting.
to go back through the whole game. I mean, obviously, those guys want to be on a high level every night, and you know, the one thing they've done repeatedly is bounce back, is to respond, and you know, that's what we look forward to now. I think we've won and lost as a team, and you know, I don't really point the finger on any one line in any way. Our sharpness wasn't there from the start for 60 minutes tonight, and that cost us a little bit. So yeah, I'm sure they're looking to bring a little bit more of themselves. Tack så mycket. Vi ses på måndag. Thanks, see you there. Han är uppenbart besviken, Cam Abbott, efter förlusten. Ja, det förstår jag. Man förlorar direkt här hemma. Det som är, det imponerades av Cam när jag pratade med honom innan, hur han hade gjort analysen efter att de låg under med 3-2 i matcher. Då hade han tittat när Oskarshamn hade mött 3-4 olika lag under säsongen för att hitta nycklar. Han kommer sätta sig direkt här hemma eller på hallen och se vad måste man göra.